så att det blir tracking, så att det, paketen kommer fram. Nog tjatat. Let's play. Klart muggarna klara imorgon. Det blev faktiskt, det var bara en tillfällighet att jag blev klar med dem. Första donationen syns idag i alla fall. Det är trevligt. Säg till om ni gör en donation som inte syns. Jag ser här också. Jag har min mail redo och allting, så att tack igen Slusk. Jag kan inte tacka nog att du har spridit vidare Project Gameboy. Jag tror ljudet ska vara oförändrat på Metroid. Säg till om man ska höja. Vi avslutade förra veckan genom att hoppa ner i det här hålet. Dock var det någon som precis när jag kollade som sa att de här försvann när jag sköt på dem. Så jag kan ta mig upp här igen. Jag trodde att det var kört. Timern! Åh, fy fan! Jag snackar så mycket skit så att jag har lagt timern bakom streamen. Så jag såg den inte ens. Tack! Nu ska vi se. Tjena Simon Lindgren! Tjena Danne Bopp! Snöklistermärken, spara konstigt sluskväll utan inför sen. Starta timern, Metroiden lever, det stämmer. Ja just det, man kan inte förhandla sig till boll i luften här alltså. God kväll Might Mu, välkommen. Så det hej till Simon också? Ja, jag tror jag sa hej till Simon, annars får han inte säga till. Och jag har sett lite bilder på Instagram på klistermärkena, så jag förväntar mig lite muggbilder. Nu blir det ju den här röda, ja precis, här. Jag hoppade ner här. Så jag har ju savat här. Jag ska se så jag inte missar någon hemlighet här. Det här spelet Guelmin bör ta mellan 6, 7, 8 timmar. Så jag tror inte jag blir klar med det idag. Jag tar det ganska lugnt och letar ganska ordentligt så jag inte missar någonting. Jag måste bara påminna mig om vad... Jag vet att jag ska till höger och ner i det här hålet, men jag vill kolla vad som finns här borta. Ja just det, jag gick in genom mitten här. Oh, Edlund, en bit, första tisdagshugget. Som sagt, Fire Emblem-animationen är tillfälligt avstängd på grund av donationsproblem förra veckan. Om alla donationer funkar som de ska idag så kommer jag nog sätta igång Fire Emblem igen. Nu ska vi se, nu hoppar vi ner här och kollar vad fan vi kan hitta här nere. Fan, var det här längst ner? Jag sa att det var ett Metroid-hål för övrigt. Ja men precis, och här kunde jag inte göra någonting mer än att spränga. Så det här symboliserar ju att det finns Metroids i närheten. Det jag lärde mig förra veckan tack vare gameplay och chatten var ju att varje sån här sektion, det är nästan, alltså visst, Super Metroid och Metroid och så här har ju banupplägget också. Att när man liksom, tjena Simbo! Ups, ja, här har vi en Metroid. En stor Metroid också. Sådär. 25 Metroids kvar. Och då kan man trycka på start och då ser jag att jag har 9 Metroids kvar i det här området. För att det finns ju x antal områden. Det finns ju ingen karta i det här spelet, det är det som är problemet. Långt kvar på spelet, fråga Simbo. Jag skulle uppskatta någonstans mellan 6, 7, 8 timmar. Ja, det är 39 Metroids från början och jag har dödat 14. Och som jag sa, jag har inte bråttom när jag spelar det här. Jag är ingen speedrunner och jag är inte duktig på de här spelen. Jag bara... Bara jag vill bara ta mig igenom dem. Ja men eller hur Semis, jag håller med. Metroid defeated! Skriver Guelmin. Allt bra med alla då. Det känns som det var skitlänge sedan jag satt här och spelade. Har ni haft en bra helg? Har ni gjort något kul? Har ni spelat något roligt? Har ni ätit något gott? Har ni powernappat mycket? Jag tycker om att powernappa på helgerna. Har ni sett någon bra serie? Jag är intresserad. Har ni sett någon bra serie? Nu ska vi se, nu måste jag bara tänka. Vi har inte sett en bra serie, vi har sett jo, vi ser på South Park. Ja, det är bäst. Sant. Åh, vad fint det ser ut där. Senaste donationschatten. 379 spänn. Mm. Man blir ju tårögd då bara på tanken.
Oj jävla. Okej. Så frågan är om jag kan göra någonting här nere. Jag tror ju inte det. Jag har varit på skräck live och blivit jagad av psykopat björnmaskot. Ja, jag såg någon bild på dig, Guelmin. Det såg sketaläskigt ut. Den var jättecreepy. Sketaläskigt. Ja, Emil Andres spelade genom Metroid till nästa. Var det första gången du körde det? Eller var det... Var det bara... Kände du för att spela igenom en gång bara lite snabbt? Kolla på dina Twin Peaks. Det var skruvat, det kan jag tro. Rickard gubbstön att du kollar på Twitch. Det lät som min helg ungefär det. Oh, Emily Redfield med sin allra första bitdonation. Yay! Ta mina bit, skriver hon. Tack Emily. Nu måste jag ju... Emily har blivit Twitch affiliate. Yay! Samma som jag är. Jag fick mejlet igår, precis när det stängde av streamen. Ja, just det. Så jag fick i ordning allting igår, så väntade jag på att det skulle bli godkänt. Ska du ha bitboss i din chatt också, eller? Ja. Ja, bitboss är kul. Det är roligare. Det är roligare än den där skålen, tycker jag. Åh, Edlund! Vi ska följa upp Chrono Trigger alldeles strax där. Det var ganska obehagligt, skulle jag väl med. Var och kolla på stridsbåten här i Sand. Och hade små date igen bara. Ooh. Nice. Körde innan Zelda 3 i helgen. 15 år sedan senast. Lika bra igen. Och trådmusik. Shabba. Nu ska vi se. Så det är Bearmans kommentar. Bearman, jag och brorsan kör Pokémon Sun och Moon. Vi sitter och spelar och byter. Ja, det är så jävla kul att spela Pokémon ihop med någon. Mm. Alltså Pokémon är ju bra att spela solo såklart, men det är fan ännu roligare när man har någon att dela upplevelsen med. Ja, alltså vi hade ju så himla kul med X och Y, så det fan. Ja, X och Y är nog våran bästa. Ooh, här har vi ett Metroid-skal till. Oj. Och där får jag hoppa upp. Skala Metroid. Ja. Här kan jag väl gå in också. Men vad fan, sluta studsa. Emil Andres har klarat det förut, men kände ändå för att spela det igen. Körde även inom Fusion. Jag antar att jag är det. Metroid Hype. Passande att Metroid 2. Ska du spela igenom Metroid 2 också då själv? Alltså så att du kör igenom alla spel själv. Eller kommer du nöja dig med att se att jag förhoppningsvis klarar av det snart? Eller snart, ja. Det här spelet ska vi njuta av. Det här kommer... Tar det här 10 timmar så tror jag alla är glada. Förutom Emily som tyckte typ Boulder Dash var bättre än vad Metroid. Men det kanske är för att jag tyckte att det hände mer i Boulder Dash. Jag verkar lite mer se. Ja, jo, det är två helt olika spel att kolla på. Ja. Så det. Nu ska vi se. Jag missade någon där. Weird Wolf har spelat Nier Automata, rätt god spel. Men inget fallet fantastiskt. Jag fortsätter spela om plus. Ja, jag är sugen på Nier Automata. Men jag inser väl att jag aldrig kommer att ha tid att spela det med Metroid. Hur långt har du läst i chatten? Ska jag läsa chatten eller läser du? Ja, du kan läsa lite nu. Var det den nya automaten senast har du läst? Ja, precis. Och så jag tror Emil Andres hade jag läst den redan också. Så Speedmouse har jag inte läst den. Powernappade idag. Spelade igenom AM2R, vilket jävla spel. Ja, och AM2R är alltså Another Metroid 2 Remake som är... Ja, jag måste... Jag vet att Dave laddade ner Mac-versionen. Jag måste fixa det snart också för det... Locktail säger, haft barnkalas i helgen, men idag blir det BF1 och pilsner. Fan vad fint. Det lät nice. Tolsjö säger hello. Guelmin, tjena Tolsjö. Ja, jag förresten. Såg. Hände mer i Boulder Dash, vilken stream kollar du på? Alltså jag tror Emily liksom levde sig mer in i de här pusselspelsmoment. Ooh, ett Metroid-skal till. Fan, ni... Alltså det här spelet är egentligen... Det är ganska creepy. Sjukt linjärt! Okej, okay, fel på jag tror du skulle säga. Okej, okay, jag ska komma in på en annan väg här alltså. GK säger, har spelat Alva's Awakening som tog. Åh fy fan vad kul! Har du spelat, hur mycket har du... Vi behöver kanske inte spoila för dem i chatten som inte har kört så mycket. Men hur mycket Alva's Awakening har du... Har du spelat? Alltså. Jag gillar förresten att vi har döpt Geek 613 till GK. Så vad hände där liksom? Ja, men jag frågade om jag kunde kalla honom. Han sa ja. Emil Andres säger, har tyvärr inte Metroid 2. Nej. Vi kommer fram till att det tyvärr är ett lite dyrare spel. Nowadays. Asganus säger, god afton kamrater. God afton Asganus. Hallå Asganus. Weird Wolf säger att man måste spela in Nier Automata 3 gånger också för att få hela storyn, så de har ju en del att göra. Ja, men precis, det har jag också läst att det ska vara en jävla massa backtracking. Ska vi se, nu har jag alltså 7 Metroids kvar i det här området. Jag orkar inte vänta tills Hellan kommer in, så jag tar min Dr. Kappen nu istället. Jag sparar min till Hellan kommer.
Metroid defeated. Viktors bror säger holy holy. Tjena Linus. Fortfarande roligast att använda namnet. Vi får ju nästan ta och förklara Viktors bror Linus, så alla i chatten är med på varför ditt nickname är Viktors bror. Vill du inte att vi förklarar det, Linus, så säger jag inget. Så bygger det lite hype här också för de som vill veta varför den här användaren heter Linus, eller Viktors bror, men jag tilltalar han som Linus. AM2 är en värd uppföljare på Zero Mission, så sjukt välgjord. Ah, jag ska spela den någon gång. Borde jag göra, som sagt. Cell säger, ni är automata, desto hyrar i hela det spelet, fan vad bra det är. Ja, men jag kan tänka det faktiskt. Det känns som ett spel för mig. Och det är väl ner som DC Douglas har röstit, tror jag. Ja, det kan nog stämma. Det känns så. Det kan nog stämma. Vi borde ta itu med den någon gång. Önskar att Alva's Awakening kunde komma till konsol, vi gärna spelar, men inte på min laptop. Ja, alltså det är som det är. Det finns på det. Okej, nu Viktors bror kan vara ett litet internskämt. Men jag tror om jag förklarar det här rätt, tror jag fortfarande några kan se det roliga och lustiga i det. Och jag är sämst på förklaringen. Och därför så måste vi ta hela historien, så att säga. Nu ska vi se. Jag gick ner och dödade Metroiden här. Jag jobbade ju på Game i 5 år innan den kedjan kursade. Det tror jag lite folk har koll på. Det var ju där vi träffades. Ja, precis. I den här butiken här i Örebro, så när jag började fanns det 3 anställda. En tjej som heter Linnea, en kille som heter David som senare blir min chef. Och en anställd som heter Viktor. Under min tid på Game så lärde man känna massa stammisar, såklart. Linus blev en stammis. Alltså han som är Viktors bror i chatten. Han är inte Viktors bror, vi ska komma till allt det här. Det här är jättegrångligt. Jag hoppas att någon i alla fall tycker den här historien är rolig. Har det varit redan, va? Ja, det var. Hur som helst, så då har ni koll på att det fanns en anställd på Game som heter Viktor. Och att Linus var en stammis på Game. Så jag känner både Viktor och Linus. En dag så kommer Dave, alltså Dave på Gaming-grannar, kommer in. Vi är på den retromässan i här Örebro. Och jag står och pratar med Linus. Linus som både är en stammis och en kompis då, liksom. Och då kommer Dave fram och skakar hand och säger till Linus: ja, hej, det måste vara du som är Viktors bror. Och Linus blir så här: va? Vad snackar han om? Och Linus har alltså ingen bror som heter Viktor. Och Viktor har ingen bror heller. Nej. Och jag säger: nej, alltså nej David, det här är inte Viktors bror. Det. Och Dave var så: nej, men alltså det måste vara Viktors bror, för han är så lik han. Det är så här: men Viktor har ingen bror. Och sen tog Linus det här nicknamnet Viktors bror, för att Dave tyckte han såg ut som en människa som inte ens finns. Ja. Nu ramlar jag ner världens längsta Metroid-hål. Ja. Det enda problemet är bra, Max Tyrion skrattar, då är jag nöjd. Då har någon som gillar det. Det är lite svårt att stämma för att jag ska spela. Mr. Cracky. Dave. Jo, men du är Viktors bror. Nej, alltså nej, Viktor har ingen bror. Jo, du är Viktors bror. Det är så bra. Jag gillar Arcus emoten där också. Jo. Jag gillar vad vi kom fram till med Arcus och Cracky sen förra veckan. Det var lite disturbing. Ja. GK säger: ska det sista stället men leta Blue Orbs. Leta Blue Orbs. Ah, okej, okay, ja. Alva's Awakening. Och sen Edlund har vi tagit. Och vi snackat klart om vad heter det? Chrono Trigger. Jag är så förvirrad i Metroid just nu. Jag tycker att det är jättelånga gånger överallt, så jag fattar inte. Där en gång till vänster. Jag är tillbaka till början nu. Nej, det gör jag inte. Det är väl min fråga, säger: jag har lite svårt att bestämma mig för vad jag ska spela. Om jag ska dra igång något nytt på konsol, eller om jag ska fortsätta med The Last Door som är episoden delat, eller om jag ska slöspela lite City Skylines. Det där problemet har inte jag längre, Gwelmin. Nej, du vet vad du spelar. Chatten bestämmer vad jag ska spela, och det är fantastiskt. Så fråga chatten, Gwelmin, vad du ska spela. Mr. Cracky säger hej på dig förresten. Tjena, Mr. Cracky, jag såg det. Men gud, det är så stort nu. Maxerion säger: kul att Linus valde det nicket efter dig flummeri. Ja, men så det är så här. Det är jättekul. Nu måste jag kolla. Tack så mycket, Asganus.
Ah, vad är det med droid här? Jag har bara 15 missiler kvar. Jag inser att jag inte har tid att spela Stardew Valley för att få dem att spela idag. Nej, jag kommer inte ha missiler att döda den jäveln. Nej, visst vet du. Fuck. Okej, vart fan farmar man missiler i det här jävla spelet då? Dags för partner nu, Hiro, att skriva Scannes. Man kan alltid hoppas. Ja, håll i tummarna. Det är ju bra på ansikten. Ja, tydligen. Jag är sämst på ansikten, så jag har noll ansiktsminnen. Så ibland är det svårt för mig på mässor, för jag har ingen aning om vilka folk är ibland. Ja, precis. För, ja. Det var så när jag skulle lära mig vem på game det var jag tyckte om, för att inte undvika. Det är han med tatueringarna på armarna, det är han jag gillar. Svårt liv av en med prosopagnosia. Kolla nu, Gwelmin. Nu väljer ju Vesper till att spela Boulder Dash. Alltså, de första 16 banorna på Boulder Dash är det inget fel på alls. De är riktigt roliga, för att det är ändå liksom klassiskt. Och sådär. Repetitionen blev ju lite over the top. Okej, jag måste försöka fatta hur den här kartan ser ut. Ja, stubben, jag hoppas det. Man kan ju ställa ner sin inställning på chatten, alltså på streamen. Man behöver inte ha max hastighet om man tycker att det muppar sig lite. Det bör kunna gå att köra i bra hastighet, för jag har nog hyfsat bra internet för att hålla uppe den kvaliteten jag streamar i. Nu är jag tillbaka här. Och det är den, alltså jag är så sjukt förvirrad av den här kartan. Och nu har Edlund skrivit en jättelång kronofika. Ah, ja, den behöver du nog inte läsa, jag ska ta och kolla den. Edlund, jag gick i mål på 17, nästan 18 timmar, men det är inte riktigt 100%. Men jag måste säga att jag fick med tillräckligt storyn och upplevelsen på den tiden, så ProJared hade helt rätt. Men för sin egen skull skulle jag inte nöja med ett gäng timmar till, bara för en sån fantastisk spelvärld. Ja, men precis, Edlund. Det beror ju på helt hur man vill spela och tänker spela och allting och sådär liksom. Det finns ju inget rätt sätt och fel sätt att spela Chrono Trigger på liksom. Även om jag håller med dig om att man ska ta den tiden det tar och sådär. Jag har märkt att min A-knapp faktiskt har börjat blivit lite muffig. Som tur är har jag en backup-kontroller som ligger ifall det kommer behövas. Plus att jag spelar ju med A och B-knapparna, så jag kan ju mappa om till Y och B-knapparna för att köpa lite mer livslängd på kontrollen. Va? Jag försöker tänka vad det spelet hette. Jaha, du såg så uppgiven ut, så jag fattar inte. Jag fattar inte varför du såg så... Det såg ut så tydligen. Ja. Tack. Okej. Alltså, jag måste hoppa upp här och kolla igen. För att... jag vet i fan vart jag är, alltså. Det här måste vara den gången jag börjar spela i idag. Ja, men precis. Det kan inte vara någon annan gång. Men jag behöver så mycket missiler. Precis, Rickard. Storfmusen sparar vi nog till en eventuell partner, tror jag. Det känns bättre än att försöka få in den i Frank. Här har vi en Metroid till. Och inga missiler! Måste ju ensam berätta på storfmusen. Ja, men precis. Jag antar att jag måste ha missiler för att döda dem. Okej, jag har så mycket Metroid till det. Men om jag tar mig upp till saven igen, så kanske det finns liv och missilpåfyllnad någonstans. För jag behöver liksom 100 missiler nu typ. Nej, inte 100, men 80 kanske. Ja, just det, Slusk. Du har ju din ascoola Gameboy-handkontroll som Lurks har gjort. Ska jag berätta vad han har gjort, Slusk, eller? Så vill du typ instagramma eller twittra det. Oh yes, idag är det tisdag, fanskap GBG. Det är du som har den här emoten, va? Jag tycker den är ascool. Här har vi saven. Jag tänker inte ta en... eller, oh. Ska jag... jo, jag tar en save. För jag har ju trots allt dödat lite med Metroids. Så.
Gör det Instagram imorgon, det är inget som är hemligt. Då ska jag bara leta här lite efter lite påfyllning. Gameboy. Jag tycker den är så skön. Vem är det som har den? Twitch-pre-tv-kul. Tack Rickard för bitsen. Spöja på Bragol Groth igen, chattdraken för ikväll. Handkontrollen jag och Slusk snackar om är alltså en gammal trasig original Gameboy som har moddats om till en USB-handkontroll. Så nu kan Slusk spela på sin emulator med, genom att hålla i en handkontroll som känns som en gammal Gameboy. För det är en gammal Gameboy. Gick det där att fatta? Det är alltså en gammal Gameboy som är, istället för att spela med den här, så håller Slusk i en USB original Gameboy. Här finns det inga jävla... Fan. Alltså jag har ju... Det finns ju inga fiender i det här spelet. Hur ska jag fylla på mina missiler? You don't. Ja men liksom, kolla, jag har dödat nu 6 sådana här fiender typ. Jag har inte fått en enda missil. Och så vet jag att det finns de här. För jag kan inte lubba tillbaka till början. Vill spelet att jag ska tillbaka till början av skeppet och fylla på mina missiler? Det låter ju helt absurt. Förmodligen finns det ju någon sån här påfyllnad. För man har ju sett dem lite på såna här random ställen. Så förmodligen... Oj, där var det syra fortfarande. Ja. En kommentar vi återvänder till aktiviteten. Jag har ju savat det borta nu. Så skulle jag försvinna totalt, så kommer jag loada den saven. Fan, är inte missilhype nu? Ah, det går inte att döda dem där. Du måste ha missiler på Metroid sen. Hur den japanska gamekontrollerna så precis nästan. Jag gillar dem, Patrik. Jag tycker de är svinbra. Jag är ju en sån... Alltså jag är uppväxt med SNESen var ju min main konsol back in the day, så att säga. Så jag är ju van att spela Super Mario World med Y och B-knappen. Man springer på Y och hoppar på B. Men när jag spelar på Gameboy och framförallt den här horiga handkontrollen som vi snackar om också, då tycker jag om jag spelar med A och B-knappen precis som man gjorde på Gameboy, alltså så där. Många vill ju spela så här som man gjorde på SNES. Och när jag spelar SNES spelar jag självklart så här. Men jag tycker det är mer naturligt att hålla knapparna så där. Missilerna droppas bara... Hej Jono Spyware. Missilerna droppas bara av vissa fiender. Alla fiender har en speciell dropp. Så droppar det liv, droppar inte ammo någonsin. Okay. Tack Jono Spyware. Jag antar ju att jag måste tillbaka till skeppet och fylla på missiler. Twitch muppade, ja. It's just Twitch being Twitch, I guess. It's Twitch being Twitchy. Kollar man på en liten skärm så kan man ju alltid försöka sätta ner kvaliteten på streamen så kan det funka lite bättre. Mm. Så kommer man till... Nu fick vi lite trevlig musik också, det hade vi inte i föregående området. Jag hoppade ju också, jag trodde det där kunde varit en musikfilm. Mm, mm, mm. Avgå Twitch! Nej! No. Never! Never say never! Sen ska jag hitta tillbaka till där jag var också. Det kommer nog gå lysande här, ska ni se. Jag märkte att man kan hålla inne knappen för autofire. Avgå missiler, eller hur? Mm-hmm. Bam, bam. Ja. Jag tror att jag har hysteriskt mycket missiler när jag har fullt med missiler. Och jag är väldigt säker på att rätt väg är vänster väg. Eftersom att jag gick långt till höger för att sen komma till någon sorts vägg. Sen när jag började backtracka, jag tror det var Speedmouse som hela tiden hade koll på att jag skulle hit. Men han...
Han var respektfull och höll tyst. Bra, bra fiende information, Ono Spyware. Det, för det stämmer, om jag reflekterar tillbaka nu, det var ju någon fiende som sköt laserskott som jag såg droppades en stor health som ger 20 HP. Och den noterade jag ju var där hela tiden. Nu ska vi se, jag har haft en usel dag, då liksom droppade jag inte ens komma in i streamen. Kunde ibland se en bild med stor reklam för några hoppas. Du ska få lite information snart, Ono Spyware. Jag ska bara läsa vad de andra är. Jag kollar datum, jag brossar mig. Han ligger 4 sekunder före mig i streamen. Ja, det är ju som det är liksom. Det är, that's what streams are. Jag ska inte savea. För då kan jag... Jo, men nu! Fan, är jag början av spelet nu? Vad tror jag? Alltså, min 5-åriga son, han fick en bil som en sparbil. Så nu går han med en sparbil. Åh, sparbil. Jättegullig. Jag tror jag ska hoppa upp där borta. Då kommer det. Pappa katt, jag streamar lite här under dagen. Tittarna klagar på låg FPS, bytte och streamar på YouTube. För det är hur bra som helst. Ono Twitch. Nej, man kan inte säga Ono Twitch när man sitter och kollar på en Twitch-stream. Ono Spyware, den informationen jag drog innan streamen satte igång var att kaffemuggarna har kommit långt i produktionen. Som en lite tur har jag kaffemuggar att visa upp imorgon. Och med största sannolikhet så kommer man kunna köpa kaffemuggar redan imorgon. Så att då får jag visa upp kort på muggarna. Men korten vi har fått sett på muggarna är så bra som man fattar hur muggen ser ut. Den kommer inte behöva ses i verkligheten, men det är ju lite coolare att visa upp den. Återigen, kaffemuggspriset är 153 kronor. Muggen kostar en hundring. Han tänker bara skicka med skicka lätt, så att den kommer fram hel och fin och säkert och kollinummer. Och då kostar det 53 kronor i frakt, för det var posten tar på skicka lättjänsten. Och jag har valt att inte tjäna någonting själv på muggen. Så 153 kronor är vad muggen kostar att tillverka plus frakten. För jag tycker det är bättre att ni får muggar billigare än att jag ska tjäna någon 20 till på dem. Så det var kaffemuggsinfon. Jag ska göra en ordentlig uppkaffemugg. När det är dags för det. Jag är jävligt säker på att det fanns påfyllning här någonstans. Det är okej, Cell. Och den andra informationen var att jag försökte felsöka. Nu ska vi se. Fanns det inte? Ja, precis. Där har vi fullt liv. Och så går vi till andra sidan. Så har vi fullt med missiler. Ja, jag fick springa tillbaka. 150 missiler! Den andra informationen om Ono Spyware var att det var ju lite donationer som inte syndes förra veckan. Varannan kom ju upp i streamen ungefär. Streamlabs hade problem förra veckan när jag kollade deras Twitter och vad folk skrev till dem. Och vissa gick det tyvärr så långt för att de fick vänta flera dagar på sina donationer. Jag fick mina direkt och jag kan liksom... Jag ser ju direkt på min PayPal här ifall det kommer in något som inte Streamlabs snappar upp. Men för att utöka felsökningen har jag valt att stänga av Fire Emblem-animationen vid Bits-donationen för stunden. Just för att se om det även kan vara belastningen på Streamlabs med alla de här små bitsen som kanske gjorde att lite annan information som följare och etc. inte kom. Så vi får se om vi får se återkomsten av Fire Emblem Hector i framtiden helt enkelt. Jag har lite andra planer på grejer som ska hända i kanalen, men det tar vi inte idag. Det tar vi inte idag. Kungsbacka Mattsson säger god kväll. Gött mos med muggarna folket. Gött mos, Kungsbacka Mattsson, välkommen. Och kaffemuggarna. Jag och Emily har förhoppningsvis varsin imorgon vi kan stoltsera med. Och Rickard säger, snälla, visa ingen bild på muggen utan alla följer personligt överraskade. Och då svarade jag väldigt blodna. Ja, fast ni måste se en bild på muggen när ni beställer den från personens webbshop. Om jag tolkar ditt påstående eller... Oh! Titta här, Bad Breaks, titta här! Tjena, Bad Breaks! Vad tycks om det där då? Jag ska ta spel för det.
Det är ju rött i alla fall, bad breaks. Det är ju alltid något. Kolla! Det här är visst, det är en röd tomat. Det kan inte vara någon annan kork där. Pusselspel, går runt lite så här. Fixa, studsa. Orka säger spaghetti. Borka har använt. Spaghetti? Tjena, spaghetti. Nu ska vi se. Jag är nog fortfarande på rätt väg, tror jag. Ja, så mycket missiler. I alla fall för att döda några hinder. Jag streamar från samma dator. Jag spelar på, vet inte vad dålig provanlista den ligger på. Alltså när streams krånglar så, alltså man vill bara att det ska funka. Det är så tråkigt när man, det är typ grejer som man inte riktigt kan påverka. Ingen problem, Ono Spyro. Jag kommer nog dra den några gånger till ikväll. Ja just det, Emily, du fick ju din Collectors idag. Yeah. PS4. Ja, den kartan är helt underbar, älskar den. Alltså det är en Stardew Valley Collectors på PS4 Xbox One. Det är sjukt värt pengarna. Mm-hmm. 319 spänn betalar vi för dem. Jag köpte den fast jag redan har spelat på Steam. Och jag kommer nog inte spela på PS4. Men jag måste ha Collectors. Jag vill ha en fysisk utgåva. Ja, men den är jättefin. Där tar jag skada. Då är det hit sen jag kommer. Okej, och jag har Visa karta. Men då tar jag din karta, för min är inte öppna den. Ja, men precis, det kan du göra. Nu är vi nog snart back on track här. I Quirk 2, Return of Quirk. Har jag för mig spelet heter det faktiskt. Det känns som det var den här gången jag sprang ifrån. Okej, nu kommer kartan. Wow. Du... Ja, jag tar en save här. Så, nu är vi tillbaka där jag var. Så. Här har vi Stardew Valley och då har vi en jättefin karta. Där det står... Nej, enormt stor alltså. Jag kan spela och se på den här skärmen. Ja, det kan jag göra. Så den är stor och det finns med typ allt man behöver veta om byn i Stardew Valley. Fördelen av Scannus med just... Soundtracket också gör Scannus. Ha ett fysiskt soundtrack. Ett fysiskt soundtrack. Fördelen med just den här utgåvan är att den är inte så dyr. Alltså 300 spänn för ett bra spel, även om du inte ska spela det, är ju en bra deal. Och du får en mini-guidebook där det står det jättemycket roliga saker. Sen kan man ju såklart så här, ja men varför ska jag köpa det för 300 spänn när jag redan har det? Och den... Jag köper det argumentet och var person får välja själv hur man gör i den här. Men jag tycker att det här är extremt värt de extra pengarna. För det är kul att ha... Bara något, liksom, något fysiskt att ta på. Och inte bara ett spel digitalt. Så. Och jag tror att det var in till höger här. Men så är det Crazy Collector. Du måste ha allting flera gånger. Var inte en... Härifrån kom jag. Ja, precis. Var inte en Metroid-jävel in här till vänster här nere? Nej. Okej, det var inga Metroids här. Det kunde de nog kunna göra faktiskt, Guelmin. Du, Guelmin. Vet du vad jag fick idag? Håll i hatten. Nej, det är så farligt var det inte. Oh no spyware med 50 bits. Tack så mycket. Oh no spyware. Draken börjar få lite tritigt, tycker jag faktiskt. Jag fick en musikpodcast för frågan idag, Guelmin. Två personer som frågade om jag ville vara med i deras spelmusikspodcast. Jag avrådde. Eller jag tackade nej. Snällt men bestämt. Rickard säger, pappa, gubbe så fan, det får man inte. Ja, han brukar vara snabb på upp när jag... Nu sa tant också det ordet. Det känns som jag missade Metroid här, som jag upptäckte förut av misstag. Men skitsamma, det får vi backtracka sen. Du kan ju bara köpa dem igen, Skannus. Ja. Ja, men Guelmin, det var lite så. Bara så här, alltså jag har gjort det här i 7 år. Jag har ingenting att säga om spelmusik längre, liksom mer än min personliga åsikt om så här små grejer. Men att sitta och typ så här, ja, oj, nu lyssnar vi på ja, vad fan vet jag, Barrel Age här igen. Det har jag gjort förr och han är bra.
Vad ska jag säga liksom? Det här spelet hade ju mått bra av en karta. Det känner jag ju när jag... Nej, jag har folk som tittar på när man spelar. Sitta själv och spela är ju så här lite... lite... Ja, såklart Gwelmy när man hade koll på spelklassiker. Och de har nog koll... Eller de har ju koll på att... Att den inte existerar längre. Så då tänkte de så här, kanske jag var sugen på. Men det gör jag ju inte. Och härifrån kommer... Pa! Nej, ska jag donera en spänn till mig själv? Oh! Här var den Metroiden som vi flydde från förut. Vad fick du... Vad fick du? Ja, Stubben sa, en svärmbord får inte helt fel för Hiro. Och då sa jag, eller en mindre pepper för Arizona. En mindre pepper? Mm. That's harsh, man. Yep. Och kolla här då, här var vi aldrig... Nej! Åh, ditt lilla bajsspel! Efter den Metroiden... Okej, det kanske inte fanns missil på fyllnad, det kanske bara fanns liv på fyllnad. Men det var ju jävligt lustigt att de la liv på fyllnad här, men inte... Det var hur lustigt, sa du? Det var lustigt. Det var väldigt lustigt. Är du besviken på Game Blast och Ganus? Den är annorlunda. Den är, ja. Den är annorlunda. Som sagt, jag gillar den ju för att det är en svensk take på Code Red. Ja, precis. Men... Ha! Det får köpa för 1 miljon. Absolut, Gwelmin. Jag kontaktar dem och säger att vi säljer namnet och domänen för 1 miljon. Du får skicka burken till mig, jag ska så kan jag... Nej, jag minns när mitt lokala ICA, när jag växte upp, det var ett nytt gymnasiet, då hade de vanliga Mountain Dew, Mountain Dew Code Red, Mountain Dew Voltage, Whiteout, det var liksom alla. Ja, det fanns typ mer Mountain Dew i Sverige för några år sedan. Ja, det var ju inte importerade, alls... nu ska ju all Mountain Dew vara svensk. Ja, just det, den är svensk tillverkad, ja. Det stämmer ju. Fan. Men då drack jag Cold Red och jag var ju helt beroende för de var så god. Och så tog de bort det. Ja. Och så var vi som sagt i USA förra året och då drack jag Cold Red. En per dag nästan. Nu är jag ju förra dagen helt underbart. Och så kom jag hem och så... Nu finns ju Game Blast. Jag bara, det är ju typ som Cold Red. Nästan. Ja, Cold den är, Red den är kommer inte alltid vara bra. Bättre. Men den Game Blast duger när man känner att man vill ha en Cold Red. Nej, skjut neråt, Samus. Tjena Baconator! Välkommen till chatten och streamen. Gwelmin säger, det är jag som ska ha pengen i sådana fall. Du har inte betalat en spänn för det här. Det är okej, Gwelmin, jag går med på det. Rickard Torbrand säger, saknar Jolt. Ja, jag drack liksom ingen Jolt under storhetstiden. Det gjorde jag. Jag drack Jolt, det gjorde jag. Men inte under storhetstiden. Så. Nu tror jag att jag går tillbaka här. Ja, flaska, ja, visst jag. Precis när jag är tillbaka. Ny chans låter bra, Skannes. Tänk på att den... Tänk på att det är en läsk. Inte att det ska vara en god läsk. Tänk inte på att det är en Emilys favoritdryck. Tänk på att det här är en dricka. Baconator, jag har för mig att du har peppat kaffemuggarna. Och därför får du lite snabb information att de kanske visas upp imorgon. Woo! Och om allt går som det går så... Kommer man kunna köpa kaffemuggarna redan imorgon om allt går som planerat. With Frozen. My associate. Frozen kommer in utan att säga hej och säger bara Jolt var grymme. Jo, Frozen har sagt hej för länge sedan. Har Frozen sagt hej? Men... Ja, det var när streamen startade. Okej, förlåt Frozen. Hej Frozen. Förlåt. Hej. Åh, Star Wars läsken. Ja, fan, jag köpte Flintstones läsk och grejer. Och... Man säger, var det något fel på den Metroiden till vänster eller? Nej, jag utforskade. För att jag såg att det var förmodligen hit jag skulle gå. Jag gör som väldigt många andra när man spelar spel och försöker gå åt fel håll för att utforska. All the loot. Cell säger, ser du varianten av Vanilla Coke? Har den försvunnit till svenska matbutiker? Inte sett den på säkert 60 år. Matbutiker tror jag inte den finns i, men Hemmakväll tror jag säljer. Hemmakväll har ju typ Fanta Blueberry eller Fanta Apple och sånt här liksom. Hemmakväll är underbart. Ja, Hemmakväll är rätt
Ja, rätt stabilt faktiskt. Åh, oh, jävlar vilken hemlig vägg. Fan. Mm-hmm. Björnman säger tack, jag vet jag Fanta. Ja, jag köpte en Fanta i fredags. Emily ramlade om kull ungefär. Du dricker aldrig Fanta. Nej, hon bara, varför köper du Fanta för? Men jag var sugen på en. Det hör du aldrig. Johns. Wow, nej. Nej. Åh, får jag gå runt hela nu? Jag känner ju igen mig här ju. Åh, why game? Ja, ja, skitsamma. Då vet jag att jag inte ska hoppa upp där. Asgard säger, har Rockstar lämnat Sverige? Har inte sett något på evigheter. Rockstar såg jag webbhallen sålde i vintras. Det är energidryck också. Jaha. Men sen dess har jag nog inte sett någon. Åh, Fanta citron, ja. Rip Fanta citron. Åh, så himla god. Den var bäst. Här var den. Den här Metroiden snubblade jag på förut när jag inte hade någon missil kvar. Kungsparti Matt som säger tack ut av Guinness. Och Frozen säger det är okej. Tack Frozen. Men Metroid jävel. Pappa Katt säger vira blå tida läskig var grym. Ja, det var länge sedan då. Afghanus säger John Cena. Det här ser ju exakt likadant ut som på andra stället. Vad händer om jag hoppar upp här då? Whisper säger ha kvar mina gamla Flintstones-burkar. Ah, nice! De har min mors. Kolla! Jag kommer tillbaka. Åh, oh, okej, okay, det här är genvägar. Morsan har faktiskt kvar mina Flintstones-läskburkar. I något sånt här... En lounge får man kalla det, som hon har i hemmet liksom. Ja, det så de ligger där en liten sån här typ läderkista eller någonting. Vad roligt. Okej, okay, det här var sjukt random att det där var genvägen. Men nu har jag förmodligen lärt mig det till nästa. Åh, oh, nej, jag ville ta den saven. Ja, det är fan värt att ta den saven alltså. Det här är Metroid 2 slow run. Tror inget annat. Och nu vet jag om en full liv där nere, det var rätt nice. Just 80 säger Fantomen läsk var favoriten ett tag. Minns inte alls hur den smakar nu. Utan att veta vad den smakade alls, Fantomen läsken, så skulle jag bara chansa på passionsfrukt. För det känns som att det var den smaken som... Jag vet att Flintstones läsken hade passionsfrukt. Och det känns som att det var den smaken så här random läsker fick, för att det är väl inget... Det har säkert med sig patent på recept och grejer. Men nu bara jag höftar i... Fanta Fläder, så jag ska ha lust, den då. Fanta Mezzo köpte jag när den, typ första veckan, den kom ut här i Sverige. Men den är inte jättegod, alltså. Den är rolig att dricka för att den är annorlunda. Ja, men nej. Nej, det är ingen favoritdricka, alltså. Isaksson säger, webbhallen har jättemycket kul drycker, många Rockstar till exempel. Ja, de är kvar Rockstar fortfarande. Slusk säger, Fanta Citron har en mental eftersmak av hembränt. Ja, jag hade groggat på den som tur är, så. Tur det. Åh, är det bara 4 Metroids kvar i det området? Rickard Torbjörn säger, jag har kvar Jurassic Park-mugg från McDonalds 93. Åh, kaxigt. Fan, min... Jag tror jag minns hur den muggen ser ut. Jag har den, har haft den. Jag har väldigt stort glädje av att ha sett den. Apropå Jurassic Park från McDonald's. Jag återigen ska nämna mina 3 Gameboy-kompisar från när jag växte upp. Mattias, Mikael och Jimmy. Och Jimmy, han hade en bra barndom. Han fick mycket. Det är tack vare han jag älskar Gameboy som jag gör. Och tack vare han jag typ kollar igenom Zelda 2 Fester's Quest första gången han spelade dem. Eller så att inte första gången, hur många gånger som helst. Och sen kunde jag klara av spelen första gången jag spelade dem, för att jag hade sett han spelat igenom typ 11 gånger. Men när Jurassic Park målet kom till McDonald's, återigen, jag är uppväxt i lilla Tanum Cede, som när jag växte upp hade 1500 invånare. Det är liksom, alla känner alla. Kommunen är på 10 000, så kommunen är hyfsat stor ändå. Men just byhålan, Tanum Cede, hade 1500 invånare. Jag tror det är betydligt mer idag. Så närmsta McDonald's var ju 6 mil liksom. 6 mil, det tar ju... Och det var en dålig väg, det tog över en timme. 6 mil på en motorväg tar inte en timme idag. Nej. Men återigen, det här är ju sjukt länge sedan. Så hans morsa köpte med sig ett McDonald's-mål med Jurassic Park. Och
hade med sig det till han liksom. Ja, han åt ju det en och en halv timme efter hon köpte det. Right out of the box. Han mär värmen inte eller någonting liksom. Känns inte som att det är jättebra matsäkerhet på det kanske. Nej, men det är... Han, jag satt och kollade på när han åt. Önskade att jag var han. Mm. Okej, varför går jag runt här nu? Det här känns ju... Jag visar olika dinosaurier på muggarna, ja, precis. De är plastmuggar, ganska så höga. Tryck runt om hela. Projekt Gameboy-muggen kommer ersätta denna. David Letterman. Oh! Du får köra dem varannan gång så du kan... Asgarnen säger Hedemora-hype. Hedemora? Hedemora. Varför Hedemora? Han är väl från Hedemora. Jaha, Hedemora. Men jag sa Tonum CD. Ja. Det är inte sant. Men det är väl små städer. Och jag kontrar med Fagersta-hype. Då. Okej, här kom jag ingen vart. Oops. Läs förra kommer. Jag har fortfarande... McDonalds kommer. Okej, nu kommer jag upp här igen. Och då gick jag vänster för att komma till en exakt likadan sektion efter att jag dödade den här Metroiden. Och om inte det här leder någonstans så är jag återigen vilse i det här spelet. Rickard säger, fanns inget McDonalds i Värnamo heller då? Men ibland var det resa till Jönköping 6 mil, då var det ju riktigt park för just en dag. Nice. Gvelmin säger, när McDonalds invigdes i Arvika så spelar stadsorkestern och borgmästaren hörde. Hur fan bra! Underbart! Spyware säger, jag 13 mil till McDonalds. Det är en bit. Ja. Troll Music säger Kalix hype. Kalix? Coolt! Asgana säger, vi fick en hamburgarkedja när jag var liten. Vi fick Klock. Den besvikelsen visste inga gränser. Fan, vi fick Frasses. Det var inte så jävla häftigt det heller. Du var inte liten, då var jag lite äldre. Men vad fan, nu har jag tappat bort mig i spelet. Hoppar jag upp här borta igen, då kommer jag komma tillbaka till saven. Ja. Jag ska kolla en gång där som jag... För nu kommer jag upp här på taggarna precis. Och upp här kan jag inte gå. Ja, precis, det är här jag kommer sjunka undan sen. Nej, då är det nog. Jag bor roligt nog så att jag har 13 mil till närmsta donken norr och 13 mil till närmsta i söder. Då kan man nästan säga Oh No Spyware att det är så välja mellan pest och kolera. Jag och Emily åt på McDonalds för någon månad sedan. Och vi, alltså jag äter aldrig på McDonalds. För jag tycker inte det är gott. Men vi var så hungriga och stället vi skulle gå till var stängt. Så vi var tvungna att ta en McDonalds alltså. Men jag tror det var spiken i kistan för mig i McDonalds. När vi åt sist, ja. Ja, ah, det var så äckligt alltså. Gott. Det var vidrigt rent ut sagt. Så... No more McDonalds. Kanske någon random cheese då men inte... Jag är glad för er skull om ni faktiskt gillar McDonalds. Ja. Vad fan, är jag här uppe igen? Eller? Har jag varit här? Kan det här vara ett nytt område? Har jag varit i ett område som ser ut så här? Pixel 100 Music säger McDonalds inte gott när man äter där på innan laket. Jobbar natt och det är det enda som är öppet dygnet runt där jag bor. Ja, helt förståeligt. Vad fan är jag nu då? Nej, men nu är jag tillbaka. Oops, där skulle jag kanske inte ramlat ner. Eller har jag... Nej, här har jag inte varit. Det här känner jag fan inte igen. Men som sagt, nu har du tonmania för max. Tyvärr också en massa DJ Frances. Full musik. Slusk säger, var inte något ställe där det var pomp och ståt och folk vallfärdigt hela området när de invigde Vins första rundtrappa? Det är Tonum Cede! Nej, det är det! Jo, alltså det här är sant. Det här är helt sant. Det är... Om vi nu... Det här... Åh, vilket år kan det här vara? Okej. Okay. Då var till och med... Vad hette han? Danny, artisten. Ja, Danny som ser då. Ja, precis den som Emily säger. Ja. Han var där och spela. Och vilket år var det här? Ja, alltså
För de gjorde det ju på skoj, det här. Så frågan är om vi verkligen snackar samma event. Det här var väl 2004 kanske? Ja, det var ju samma år som Danny var med i Idol, tror jag. Ja, precis. Men det är ju fortfarande byns första rulltrappa. Vad fan är jag nu? Så, vad heter han? Ägaren av Ica stod ju och delade ut åkpass för rulltrappan, där det stod max 3 åk per person. Återigen, det här var ju på skoj, det var ju latcho liksom. Nu fick jag någon sort. Vad får jag nu då? Space Jump! Ooh, nice! Den kan man spamma i det här spelet. Nu är det som att... Nu pratar Asganus om en rulltrappa som jag verkligen ser framför mig exakt hur det ser ut. Han säger: kom ihåg att vi mobbade Sala för att vi inte hade någon rulltrappa. Vi hade minst en på H&M i Avesta. Det är en cool grej att mobba andra så här grannstäder för att man inte... Men det roliga är att jag ser exakt H&M i Avestas rulltrappa framför mig. I've been there so much. Patrik säger: jag är inte... ätit McDonalds på 3 år. Har för nära till pizzeria som gör riktigt goda hamburgare. Och man får mera mat med för pengarna. Ja. Ja, det känns ju vettigare att gå till något mer liksom. Det känns rätt. Det lät vettigt, helt klart. Välmin säger: Hedemoras första rulltrappa verkar även ha haft en stor grej. Finns till och med ett plakat där det står: Hedemoras första rulltrappa inrikt 2/8/2007. Åh, tragiskt. Har Fagersta någon rulltrappa? Nej, Fagersta har ingen rulltrappa. Vi har ingen rulltrappa. Nej, ni ser. Fagersta, nej. Vad kommer du för någon ort som inte har någon rulltrappa? Tanus Ede har minsann en rulltrappa. Ni kan säkert gå in på Tanus Edes kommun och läsa om rulltrappans dag eller något sådär, vad vet jag. Rickard säger: minst när man fick handla på Domus i Värnamo. Det var episkt, för då fick man åka hiss. Weird Wolf säger: jag minns när jag åkte rulltrappa en gång och den stannade. Jag blev stående där i 2 timmar. Världens roligaste kommentar. Jag ser att Pixel Hunter Music skriver: på tal om någonting helt annat, var fick jag gick och klara av alla Gameboy-spel? Finns massa roliga men massa värdelösa. Där ska vi läsa det finstilta också, Pixel Hunter. Jag ska inte spela alla Gameboy-spel. Jag ska spela de 135 SCN-märkta. Och kollar man över den listan på spel så är det ju de ganska tidiga Gameboy-spelen. Och framförallt många av de väldigt bra Gameboy-spelen. Exempelvis Pokémon är ju tyvärr inte med, som ändå räknas som väl ett av de bättre Gameboy-spel. Men Link's Awakening och Metroid 2 och allt. Men det är ju framförallt TMR, The Mexican Runner, och hans NES Mania som fick mig att köra det här. För trots att jag och Emily inte följde NES Mania slaviskt, så fanns det alltid där och vi kunde alltid kolla på det på Twitch. Och helt plötsligt så var han klar med det. Och när han körde sin allra sista stream, när han klarade av Mario 3, alltså det var en tomhet som fylldes ändå. Det var jättemärkligt att NES Mania var slut, som hade hållit på i 3 år. Så jag var sugen på att göra något liknande, helt enkelt. Och Twitch har... jag har varit nyfiken på Twitch och komma igång. Jag streamade lite Pokémon Red Speedruns förra året och sådär. Så jag frågade helt enkelt Team R om det var okej att jag körde något liknande hans, lite för att hedra han. Och även... spännande utmaning. Och jag streamar ju inte på heltid som TMR gör, utan jag streamar ju 9 timmar i veckan. Så 135 spel kommer nog ta mig uppskattningsvis 12-18 månader att klara av. Så jag har ju att göra ett tag. Och framförallt älskar jag att klara av spel. Jag vill nästan säga att jag är beroende av att klara av spel. Jag brukar klara av ungefär 100 spel per år. Så det här är ju en bra boost i den listan, så att säga. Och jag ångrar mig inte en sekund. Fan, komma igång ordentligt där på Twitch har varit jättekul. Lära känna alla i chatten, lära känna andra streamers, framförallt från Sverige då jag valt att köra på svenska. Och allt från streamers till kompisar till ni i chatten har varit så sjukt välkomnande. Så jag ångrar inte en sekund. Och jag har ju tur att min sambo stöttar mig 200%, annars hade det här varit... Vart jobbigt. Nej, men det är ju något du vill göra, så vi ska inte stötta dig i det. Ja, det är ju.
Okej. Okej, tillbaka till kommentarer, för det här är jättekul. Asgana säger, tyvärr har HF flyttat den, men det är fortfarande inte huset. Så jag ser det framför mig, men det finns inte längre. Så i min värld, nu har vi ju... I min värld finns HF fortfarande på samma ställe. Men det är viktigt. Jag är så förvirrad av den här kartan nu. Jag är så sjukt förvirrad. Det är så stort. Asgano säger, farlig som fostrade Mats Strandberg, det räcker som legacy. Då ska vi göra hallå. Dives. Men ja, Mats Strandberg är jäkligt duktig på att skriva. Jag såg Pixel Hunters kommentarer också. Det roliga Pixel Hunter är att det är jättemycket folk som redan frågar nu vad jag ska göra efter projekt Gameboy. Och det är så här, ja, i spelande stund har jag ju typ 109 spel kvar, eller vad är vi på, 105 eller 106, jag vet inte. Ja. Så det är så här, ja, någon gång nästa sommar kanske jag är klar med det här. Ja, jag menar, du har liksom bara kört i 2 månader nu. Ja. Men ni ska vara lugna. Jag har en plan, eller jag har 3 planer. Jag måste bara överväga vilken av de här 3 planerna det blir. Stubben säger, apropå pizzeria och sånt, försöker sluta äta utemat och så har du flyttat en pizzeria cirka 300 meter från mig. Taskigt. Sjukdelar. Fan! Dö då! Tack. Cell säger, vi i Ronneby fick McDonald's 96, sen slog det igen 2005. Men 3 år senare fick vi i alla fall en rulltrappa, som varit avstängd i 4 år, FML. Asgano säger, men jag älskar Mats Strandberg, allt han skriver köper jag. Oh! Är det han som har skrivit cirkeln? Ny följare, Pixel Hunter Music, tack så mycket. Välkommen till Projekt Gameboy, välkommen till min stream och tack återigen för att du följer. Jag har inte kopplat för dig att det är den Mats Strandberg som har skrivit cirkeln, men nu vet jag jäklar. Spyware säger, känner att jag missat en härlig del av livet nu när ni berättar om era fina minnen av rulltrappor och hissar. Var inte så jävla häftigt som stockholmare. Nej, vad fan. Det är störande när man tappar spacejumpet. Jag fattar inte varför jag, där blev jag träffad, så där fattar jag varför jag tappade spacejumpet. Ska vi se, de här finarna är ju bra med hårt. 3 metroids kvar i det här området. Kraid86 säger, tjena hero och alla, så glad för 2 stycken klistermärken idag. Oh, kul Kraid, välkommen, hej. Men alltså, shit vad dålig koll jag har på Mats Strandberg. Måste ju börja läsa ordentligt, vet du, vi ska ju i sommar. Bra. Han skrivit färjan. Jag minns en bok, jag har läst en av hans böcker när jag gick i gymnasiet. För min svenska lärare bara, vi ska lära oss något som är från orten och såklart. För Mats Strandberg. Men jag minns att det var den boken hette och jag minns inte så mycket av den, för jag hade så mycket annat att plugga just då, för det var sista året. Men ja. Jag ser att, eller att vi ligger ganska efter kommentarer, så ja. Emily kommer komma ikapp. Jag kommer snart. Tids nog. Pixel Hunter säger, finns det ingen karta på Gameboy-versionen av Metroid? Nej, tyvärr. Ingen karta alls. Det är därför jag får ta det ganska lugnt ibland och försöka memorisera vart jag är och inte är och... Benji säger, varför emulator dock? Därför att jag spelar på en Mac och mitt capture card jag har bråkar något fruktansvärt mycket med min Mac och OBS och whatnot, och det blir widescreen och det blir dåligt och det blir allting, och jag har inte förutsättningarna till att streama på, och jag prioriterar att komma igång med streamen framför att vänta ett halvår och spara pengar för att få korrekt utrustning. Dock så just nu så lägger jag donationspengar på hög, för ett långt siktigt mål med streamen är att ha min dedikerade stream-PC som både jag och Emily i slutändan kan använda för i stort sett bara streaming. Då var ju Mac-användare bägge två. Men PC är bättre. Så jag prioriterade att köra på en emulator, komma igång direkt. Vi var med kläderna på Twitch. Men det kändes dumt att köpa en dator för 20 000 om man ska ha riktigt bra med allting. Och sen tröttar man efter 2 veckor. Mm. Så... Därför. Absolut. Vonny Lipton säger, har du en lista där du har skrivit ner alla spel som du har klarat? Nej, inte genom tiderna. Ja, sen ganska många år tillbaka så har jag årligen har jag skrivit ner. Så jag har väldigt många år.
Men bara sedan 2014 och sånt där. Rickard skriver Brattwurst. Kom inte på något bra att skriva. Tack för den dagliga 20an, Rickard. Yay. Whisper säger, tror jag kollat på Tim Morrison. Han hade 300-400 följare. Så kul att se hans utvecklingen här. Hans engelska har verkligen utvecklats. Ah, coolt att se det också. Han ser så lite ut i de tidigare. Ja, ah, verkligen. Spyware säger, går inte att göra en karta då rumkorridorer överlappar varandra. Ja, ah, jag såg det förut. Spännande att spelet liksom motsäger sig självt i hur det är uppbyggt, så att säga. Maxterion säger, spelar sedan helgen Enslaved Odyssey to the West. Är på kapitel 4, riktigt bra spel. Ja, ah, det hade jag jätteroligt med också. Jag tyckte det var bra. Pixel Hunter säger, hej, Alva's Awakening. Ja, det stämmer. Jag, ett av mina favoritspel genom tiderna har det blivit. Och ja, jag har fått tillåtelse av Elden Pixel att använda alla de här animationerna. Och Vickar här nere blivit bitbotsmätaren och allting. Ja, nu kör vi en vanilla Metroid. Här får jag massa information om massor av det. Weird Wolf säger, som den gamla Gameboy-spelaren och nostalgiker mig själv, så var detta ett projekt för bra för att missa. Man vill till och med inspirera att kanske köpa på sig lite billiga kassetter med spel som man aldrig hade någon som ville ha. Längtat att ens är det Triggering. Kul att höra. Som fan är det helt utsagt. Det är... Att jag inspirerar folk att spela Gameboy, det tycker jag är bra. För att Gameboy är ju fantastiskt. Pixel Hunter som säger att ska bara lägga barnen och komma tillbaka sen. Detta var underhållande. Yes. Cell frågar, vad tycker du om Burger King och Max då, Hiro? Ja. Ja. Samma. Ja. Alltså Max har jag ätit på så få gånger i mitt liv, så jag antar väl att det är okej. Men det är ju fortfarande, alltså, en hemmagjord burgare tar en snabbmatsburgare alltid, men jag vet att man kan inte sätta dem i samma kategori. Ja. Whatever. Jag äter hellre en kebabrulle eller en sallad än att äta en snabbmatsburgare. Slusk säger Edlund och Stubben ska starta en studio som heter Gubbstörnes. Ja just det, det har jag läst lite i kulisserna. Creature Type Sorcery säger, god kväll nördar. Nördar är såklart positivt som färg. Tjena Creature Type Sorcery. Ska se. Indy säger, hi all, how late am I? Yeah, hi Indy. I always start the stream at 6 p.m. Stockholm time. I don't remember what country you live in. So it's GMT plus 2. GMT plus 2, says my girlfriend. Always Tuesday, Wednesday, Thursday. But yeah, I've been running around some. I'm pretty sure where I'm supposed to go. I just got the space jump. It's been going good, I'd say, actually. Trod Music säger, jag körde fast i Alva som är riktigt bra. Ja, man kommer till ett parti i Alva där du inte riktigt vet vart du ska. Och när man snackar med utvecklarna så är det liksom, det är lite meningen att det ska bli så att det ska bli... Det är ju ett Metroidvania-spel ändå. Dock så är det den kritiken de oftast får, att folk kommer till den här punkten i spelet där helt plötsligt försvinner en stor del av det linjära upplägget. Och ja, jag tyckte det var fantastiskt. Jag gillade att man var tvungen att tänka vart fan man skulle ta vägen med. Jospressen säger, god kväll alla. Fantastiskt att höra alla minnen om McDonken och rulltrappor. Jag själv från Stockholm missat världen här. Tjenare Jospressen. Välkommen. Weird Wolf säger, har ju till och med kvar min gamla trotjänare originalkartong. Saknar några små delar. Ja. Oh, jag har Metroid till! Jag hade ju aldrig någon Gameboy när jag var liten. Men jag hade ju mina tre kompisar. Ja, Gameboy-kompisarna. Mina tre Gameboy-kompisar. Och jag har spelat så mycket Mystic Quest, jag har spelat så mycket Super Mario Land 2, jag har spelat så mycket Tetris och Alleyway, Metroid och Kirikarus och Double Dragon och fan hans moster säger man väl. Ja, själv hade jag mitt Super 32-jet när jag var liten. En bra spel. Ja. Spyware säger, och just jag fick mina klistermärken. Tack Slusk. Ja, kul. Men fattade svigelsen när det var några millimeter för stora på plats bredvid pekplattan på MacBooken. Nu vet jag inte riktigt vad jag ska ha mitt. Nej, några millimeter. Du får försöka klippa dem på något sätt.
Och säger, det här inspirerade mig att spela AM2R sjukt värt. Ha, kul. Oh, nu kommer vi till en ny power-up. Ja, jag höftar att det här är ett nytt vapen. Jag tror vi har haft Waybeam tillräckligt länge. Plasma beam! Jag blev så hypad av den plasma beamen att jag måste gå och hämta en pepper. Ja. Plasma beam, ursäkta Emily. Vänta bara, Pixel Hunter säger, hur kommer det sig att du har Alvas Awakening som follow? Känner till den från teamet som gjort spelet och jag har spelat, men har fortfarande inte startat spelet. Ja, vänta. Jag blev så jävla glad över den där plasma beamen, så vi kör. Vi hämtar Dr. Pepper och alla kan ta en piss och det kan vara lite lugnt. Ni vet mycket väl vad som är på G. De tre vännerna och Hiro i stubben. Jag har bara förberett det här alldeles för dåligt. Hör du vad jag sa? Ja, jag hörde de tre vännerna och... Och väl min tid, du var så tragisk när du var liten. Och jag vet. Ja. Och Hellan kommer in precis när jag hämtar en Dr. Pepper. Vad fan är oddsen? Teknikadant. Den där plasmabeamen satt som en Dr. Pepper i värmen. Jag orkar inte vänta för dig heller, jag öppnar mig tidigare. Skål Hellan, skål alla blocken. Vi skålar för plasma beam. Då har du missat spacen, det brukar jag också göra. Jag känner det på. Och jag måste jävla godkalla att det var sjukt. Wow. Weird Wolf säger jag dag också, något femte idag. Åh, kolla plasma beam. Gnäst sa att han fattade att jag spelade Pink. Gjorde det? Det är värsta disco. Jag hade svara på matemusiksfrågan. Jag tar det så fort musiken har lagt sig. Du ska installera... Emily skriver Franker Faces. Installerar du Franker Faces i din webbläsare, och kan du se lite roligare symboler, som exempelvis, fan vad det laggar, som exempelvis man kan skicka en gråtande Peach till mig när jag failar. Indy, here I thought Pepsi made everything better. No. Dr. Pepper everywhere, all the time. I actually got... I got people that are donating me money exclusively for buying Dr. Pepper for the stream. So amazing. Never tasted it. Yeah, some people don't like it. I love it. Apparently. Yeah, it's a special kind of drink. Nu ska vi se. Du frågar Alvas Awakening varför jag har det som follow och donations animation. Och även bitbossen här nere i hörnet. Här någonstans. Så ser man vickar står. Chattdraken. Jag älskar Alvas Awakening. Det är... ett av mina favoritspel genom tiderna. Speciellt när det, eller typ framförallt när det kommer till ny retro så här. Tillsammans med exempelvis Shovel Knight och lite andra goa spel. Så när jag ville ha något unikt och inte bara de här, för det, man använder ju, många använder Streamlabs. Det heter något annat också, jag kommer inte ihåg det. För att få de här follow och donation notifikationerna. Och de har ju lite såna här, vad säger man, giffar som alla får använda. Open library, eller vad fan man nu kan kalla det.
Men det är tråkigt att använda någon som alla andra använder. Så då frågar jag helt enkelt Mikael Forslind och company om jag kunde få lite giffar utav dem. Och det tyckte de ju, det skulle jag ha. Men vad är det här jag var precis? Har jag gått? Är jag helt snurrig i skallen? Nej men spacen! Va? Fick du den nu va? Men jag vill ju inte ha spacen. Plasman måste vara bättre. Plasman måste vara bättre. Jag väntar där lite på... Oh no, spy... För annars måste jag springa tillbaka och hämta plasman. Och det känns ju... Det känns ju sjukt menlöst. Så Oh no, spyware och speedmouse får jättegärna... lägga sin input på om jag ska ta spacen eller... Spyware säger jag minns inte. Jag antar ju att... Speedmouse säger plasman är bättre, ja. Ja, precis. Så det var ju... Men vad lustigt att bägge två ligger i det här området. Indy säger this is not a gun. Yeah, yeah, this is a gun. It's a spacer gun. And it's... The spacer gun is a wide beam. Ljuspressen säger hade inte heller något Gameboy som liten, har inget nu heller. Det är extra kul att se streamen, det är alltid kul att skaffa det. Alltså det finns så mycket bra spel, sen finns det spel som... Som Mario och Yoshi som egentligen är ett bra pusselspel. Men ska man klara av det så är det inte bra för att det är inte bra programmerat jämfört med vad till exempel Tetris, Dr. Mario är. Ah, Spacer är triple beam, ja precis. Men nu ska vi se, nu känns det som jag ska behöva gå vidare här. Jävlar vad jag blev avkyld av den där peppern. Jag känner verkligen hur min kroppstemperatur gick ner 4 grader. Oh my god. Tänkte jag dra igång Stardew Valley här på sidan. Do it. Do it. Do it. Mountain do it. Mountain do it! Yeah. Det var ju som Nidoritos. Yeah. I already got the high jump and the space jump I got like 20 minutes ago. So yeah, Speedmouse said earlier that he usually misses the spacer gun. But yeah, it's really weird. But then again, this game doesn't allow you to stack the guns like Super Metroid did. So I guess everyone got their favorite ammo, kinda. But the plasma beam is the plasma beam, so I need it. Brain freeze hype. Jag hoppades. Ja, Hellan, för fan. Hon har fri tillgång till Dr. Pepper. Det kan du vara lugn med. Lugn med. Korrekt svenska. Alltså hon vågade inte ta Dr. Pepper typ de två första dagarna. Nej, för jag visste inte om det var exklusiv eller dina eller om jag också fick ta. Nej, det är... Den här låter som Wario Land, det gör den. Den låter jättemuppig. Nu ska vi se här då. Precis, den här grejen här sköt jag ju framför. Och då plockar jag en missil här eller någonting. Ja, exakt här. Mm. Och jag har en Metroid kvar i det här området. Trycker jag på start så står det längst ner i högra hörnet L-01 och det betyder att det är en Metroid kvar i det här området tills jag kommer vidare till nästa. Den här syntiga fagotten minns man. Men fan har gjort... Det är ju Nintendo-spel bägge två. Det kan ju vara samma kompositör. Jag har inte koll på det om jag ska vara ärlig. Nu ska vi se, vi fortsätter kolla upp här i hörnet. Nej, det kommer gå runt där. Då kollar vi, men flytta på dig fan. Men lägg av! Okej, världens längsta gång. Det bör vara, här ligger ett Metroid-skal. Oh no. Vi har ett Metroid-hål. Undrar om det... Metroid-hål? Ja, men det sa jag förra gången. Det var någon som uppmärksammade att jag sa Metroid-hål. Så jag har faktiskt försökt hålla mig till Metroid-hål. Vad ska det vara annars då? Det är ju ett Metroid-hål. E3 ser jag att vi snackar om.
Det vore märkligt. Virtual Console. Ja, precis. De måste utannonsera Virtual Console. Den här Metroiden kommer vara en större och fetare än vad vi har mött hittills. I promise you. Kom igen nu då, din fula Metroid. Metroid 12 var dagen stod i fortsatt. Ja. Så vet vi. Och det här är sista Metroiden i det här området! Ska jag streama under E3-veckan? Nu ska vi se, ja! Vilka datum exakt är det? För jag och Emily kommer ta en break på 2 veckor i sommar. Frågan är om inte det... Nej, det är nog inte E3-veckan. Du är ju grymt het i den där. Okej. Åh, oh, jävlar. Nu ska det börja skaka. Ja, precis. Då menar jag som är apep av Far Cry 5-teasen. Den här runt i Montana. 10-30 juni. Jag ska trycka upp en almanacka här och kolla lite. 13-15. Ja. Jag kommer streama som vanligt de dagarna. För veckan efter streamar jag bara 2 dagar och Emily bara 1 dag. Mm. Och sen tar vi break på 2 veckor. Oh no. På grund av Summer Games och på grund av en veckas semester helt enkelt. GG-special om E3-presskonferenser. Jag tror tyvärr inte det är trådmusik. För David och Emily väntar ju sitt andra barn nu i början på juni. Så de har nog fullt upp med en ny kläckt. Lite Metroid-bebis och Aran. Så vi har en Alvas Awakening-video vi ska spela in som vi inte har hunnit gjort än heller. För att... life, helt enkelt. Mm. Vad är det här då? Jag vill inte ens ifrågasätta varför det här ser ut som väggpenisar. Va? Ja, men kolla på dem! Det är plattformar, okej. Okej, du vet det. Hellan, ingen ursäkt. Schyssta klubben. Nu ska vi se vad nej men fan. Vad säger men fan. Jag vill hålla den med silen. EA, Microsoft, Bethesda 11 Nintendo 13 juni. Ja, precis. Och den brukar ju vara på eftermiddagen där, så ja. Om den krockar som satan går Elmin så kanske jag gör någon liten alteration. Men jag tycker det känns tråkigt att ställa in en streamdag på grund av E3. Ja. När videosarna ändå kommer upp i efterhand på nätet. Så att... Men vad, sluta Samus, vad håller du på med? Jag försöker bara hoppa. Concern Frog. Det där, men varför vill hon inte hoppa? Tråd music inte okej. Va? Väggpenis med Metroid-hål. Kommer den hit och lyssna? Men det är ju väggpenisar, kolla på dem. De är ju dessutom sjukt obehagliga. Åh gud, jag orkar inte. Men, vad fan? Nej! Va? Ah! Okej, jag ska gå in där. Jag hade varit så exalterad över att försöka ta en missil power-up hela mitt liv, tror jag. Jag förstår det. Sorry, Gwell, men kommer ni hero lista Far Cry med mitt fjol? Jag gillar inte... Jag har aldrig spelat Far Cry, om jag ska vara ärlig. Nej! Trolla mig inte, speljävel! Nej, men sluta! Vad händer? Kan jag bara få ta den i tanken, eller? Nej. Tack. Tjofröjt, oh no virus, välkommen. Hello, virus. Jag såg något om... Tycker du ska ta en kort break när Nintendo kör? Annars kommer alla i chatten sitta och live-rapportera. Det är skitbra! Då får jag ju live-rapport på. Vi tar det den veckan, helt enkelt. Jag...
Jag fokuserar på Metroid för stunden, även om jag med sitter och gapar om Metroid-hål och och väggpenisar. Men jag kan inte hjälpa att de har designat spelet så här. Nej, du kan ju inte det. Ja, Nintendos är väl typ 18.00 eller någonting sånt där. Garanterat. Skulle man kanske flytta på den en timme? Ja, jag har faktiskt... Va? Kunde jag inte gå här förut? Jag trodde att jag kunde gå till vänster. Du har faktiskt... Jag har faktiskt... Om ni scrollar ner i min Twitch-profil så har jag nu på riktigt aktiverat uppdateringarna om kanalen. Så om ni gör det nu till exempel, då ser ni att det står någonting i stil med... Nu ska vi se, jag skrev för 2 timmar sedan. Ny vecka på Twitch med Project Gameboy, Metroid 2 ska spelas, bla bla bla. Ny info om kaffemuggarna, bla bla bla. Så är jag inte online när jag bör streama, när en sagd tid är, då bör det finnas kanalinformation där. Man kan kolla upp. Det kan vara bra att lägga på minnet så att ni alla vet att det finns info varför jag inte är online där förmodligen. Står, du måste sno Arcus utropstecken 5-1 till Arg. Vilken är det, Asganus? Jag kan inte se den i huvudet. Eller till Arg, inte Arg stod det. Man kan alltid kolla E3-streamen tillsammans. Det är också en idé faktiskt. Okej. Okay. Jaha, det är den! Jag fattar inte att... Vad fan... Vad... Jag förstår inte symbolen. Det är flip table. Ja, det är flip table! Ah... Bra att jag har min internet beresta flickvän bredvid mig. Ja, ja, ja. Man kan ju säga så här, jag var inne på fel ställe på YouTube då, märkte jag. Dagen efter hade jag 2 girls 1 cup i recommended for me och jag var aldrig i livet. Bra. South Branched, tack så mycket för follow till Project Gameboy och mig. Det uppskattas jättemycket. Hörde förresten, Oldboy kommer till Switch. Man kan alltid hoppas att Allas Awakening hoppar på. Det kan man alltid göra. Apropå Oldboy, vi satt ju och pratade Oldboy förra veckan på streamen. Och att det är med Humble Bundle och sådär. Och jag hade efter torsdagsstreamen hade jag klickat upp Humble Bundle med Owlboy. För det är $13 du måste betala för att få 6-8 spel, jag kommer inte ihåg. Men framförallt så är det ju Owlboy ett av spelen som vi satt och snackade om förra veckan. Men av någon anledning så var jag lat. Jag bara, nej, jag orkar inte köpa det idag. Det är många dagar kvar. Eller jag tar en annan dag. Och sen typ dagen efter så utannonseras det till Switchen. Och jag spelar mycket hellre på Switchen än på Steam. Så det är bra, bra, bra timing. Nu ska vi se, nu är vi tillbaka. Jaha! Får det här från Plasman? Var fan är jag nu? Åh, Gekos 20 bits! Hackar sakta men säkert på Bragol Grothian. Våran chattdrake. Vart fan ska... Hur kommer jag... Men... Nej, det var här jag fick Space Jam. Eller? Ja, det måste det vara. För det var en återvändsgräns där. Det kommer gräns. Återvändsgräns. Återvändsgräns. I like it. Undrar hur designern lagar fram idén om väggpenisarna. Ja, men det är som... Vad är det? AVGN när de kör Ikari Warriors med Scrotum Guns. Ja, visst ja. Det är också så här lite... Lite fel. Lite ifrågasättande. Vad fan ska jag nu? Är det upp till vänster här då? Eller? Vi kör en spiderball och lite Dr. Pepper. Nice. Du har redan spelat ut Owlboy eller Speedmouse. Oh, Cotton is back! Vi ser en liten mini-raid på G på Bragol Grothian. Chattdraken. Skulle man döda han exakt på bitten, eller besegra honom, det är otrevligt att döda Bragol Grothian tycker jag. Skulle man besegra honom exakt på bitten så får man ju 100 bits i HP. Om man overkillar, överdödar på svenska,
Slänger man in exempelvis 987 nu, då har man ju, då får man allt som är över på sin extra. Och börjar med mer HP än 100. Åh, oh, Owner Spire, tack så mycket. Sluska fan, murder death kill. Passa på när Braggle Grothian är svag och tar över chatt. Åh, med sin snygga Mega Man Rainbow Dash nice. Pride. Ja, den är cool, riktigt snygg slusk. Och Rickard är där och petar direkt. Nu ska vi se här. Rickard är och petar, det lät inte alls bra. Han petar med sin Scrotum Gun, jag vet inte vad. Oh, no. Nu ska vi se. Såg Metal Jesus köra Shock Trooper på Switch idag. Har du testat? Yes, Emil Andres. Shock Troopers hade jag på min min arkadmaskin för många, många år sedan. Jag tycker det spelet är riktigt bra. Så det kan jag inte annat än att rekommendera 100%. Speciellt när det kostar, vad är det, 79 spänn. Allboy är mycket lättare med handkontroll och tangentbord. För mig att auto. Ja, okej. Okay. Bra, tack pappakatt. Scroll, Metroidvania är min favoritgenre till spel, men aldrig gillar något Metroid-spel. Oh, the irony. Det är jättekonstigt, Pixelhunter. Dock tycker jag personligen att alla, mer eller mindre alla Castlevania-spel i Metroidvania-genren är bättre än något Metroid-spel. Ja, så är det. Vi stoppar den diskussionen här, tror jag. Någon som vet om Action Verge kommer till Switch? Ja, just pressen. Jag har för mig att den är confirmed. Och frågan är inte om frågan är om inte Collector's Edition också är confirmed. Jag kan inte minnas nu, men ja, jag är väldigt, väldigt säker på att den är confirmed faktiskt. Skål nu igen. Åh, oh, Patrik! Han har fixat Frankie Faces. Garfield ramlar ner på Gameboy-kassetten. Fin ny drake, ja. Våran Rainbow Dash Scrotum Gun drake, sluska fan. Jag gillar Rickards kommentar där. Spretbeta gärna på slusk med min skådagrann. Nu springer jag till höger, för jag är väldigt säker på att, nej, att det fanns en save point där. Så det, jag vet att jag ska till vänster. Ni som är fundersamma vad fan jag pysslar med. Tippex, säg god kväll. God kväll, Tippex, välkommen. Nu ska vi se, och Emily ser lite suspekt ut med sin fry. Mm-hmm. Ja, jag var ju faktiskt den första svenska spelaren på Xbox One som tog alla 1000 gamerscore i spelet. Woo! Och jag var även den sjunde i världen som gjorde det. Hur känns det? Kändes bra. Jag, samma sekund jag startade upp Axiom Verge så blev jag så här: oh my god. Det här är jättebra. Och sen the rest is history. Jag har en deathless. Va? Har det inte sjunkit här? Är de på riktigt? Det var hit jag skulle. Min favoritkonsol genom tiderna. Måste jag välja en konsol som jag ska bo resten av livet med, så måste jag välja Super Nintendo. Jag tror du skulle säga 3DS. Ja, ah, nej, jag tror fan Super Nintendo är bättre alltså. Men okej, okay, varför ska jag inte hit för? Det här var jättemärkligt. Spyware tror du också 3DS? Ja, oh, alltså det är ju ett sjukt jämt lopp, det är svårt. Tjena, Mr. Japoon, välkommen. Ja. Rickard Torbrand säger, trodde jag går. Patrik frågar, är det bara du som kan välja vilka smileys i Frankenface i just din kanal? Precis, jag bestämmer själv vilka Frankenfaces jag har i min kanal. Så är du och kollar på en annan kanal, som de andra svenskarna, ungefär som, eller som exempelvis Dexter, Bad Breaks, Infested Rich och Andy Sve, så har ju de egna Frankie Faces emotes. Så medan en prenumeration eller en subscription på din favorit Twitcher ger dig universella emotes som du kan använda vilken chatt som helst. Jag kan ju spamma TMRs Tina. Hi, och jag kan spamma Richies Shower Gap för att jag har subscription på dem. Så det är universal emotes, medan Frankie Faces, precis, Vesper och Tippex visar upp sig. Medan Frankie Faces är ju de här
de här som bara finns i min chatt. Men du, sen kan du ju se den här Concern Froggy på andra chatter också. Och vi har den som jag postade, det är min lilla rosett som bara finns i min och Andreas chatt. Precis, Emily har gjort en egen här. Yeah. Men det här innebär ju också att man kan... Är det någon som är grym på att sitta och pixla grejer? Eller inte bara pixla, man kan göra såna här riktiga ansikten också. Då kan man ju submitta dem till Frankerfaces och sen... Typ så här, men fan Hiro, jag gjorde ett Metroid-hål här. Vill du ha den i din chatt så är det bara att adda den liksom. Så funkar det. Sluska fan. Black RNG. Asganus där med den otroligt fagra Arcus. Snesselett var att spela tiden. Med Shadow ensam i Dino Forces 99. Sen bara starta om och jävlar. För mig skulle det vara väldigt jämnt mellan 3DS och PS4. Är det lite motvillig konsol PS4? Slusker väl Pro Pixel. Jag har faktiskt suttit och pixlat lite själv också. Om inte det där var en väggpenis så vet jag inte vad en väggpenis är. Oh my god. Det där såg riktigt... Kolla! Det där var fan det grisigaste jag sett i hela mitt liv, tror jag. Där har vi en väggpenis, ja. Usch! Nu går vi... Nu... Usch. Nej. Usch Samus, du ska inte kolla på väggpenisar. Men varför är det lova här också? Fan. Jag gillar, Patricks kommentar där. Vi är på väg in i ytterligare ett Metroid-hål. Oh my god. Jag tror inte jag har varit här. Från en väggpenis till ett Metroid-hål. Nej, jag kan fan inte ha varit. I don't like where this is going. Men nu måste det komma nya Metroids. Äckliga, stora, feta Metroids. Skulle för sig tänka mig att spela konsol som har Nuclear Throne, Rogue Legacy och Binding of Isaac. Där har man dött många. Nuclear Throne har aldrig spelat, jag vet vad det är. Rogue Legacy är fantastiskt bra. Mm. Och Binding of Isaac är ett av mina favoritspel genom tiderna. Isaac and his mother. Live alone. Kul tipex att du fick mejlet. Eller mejlet, brevet med. Mm. Klistermärket. Oh. Nej, det är gammalt. Ja, åh. Ja, det är det. Okay. Gud vad tyst det blev i spelet. Octodad har jag faktiskt bara provat, men jag var inte så jätteimponerad. Jag förstår grejer med spelet, jag förstår att folk tycker det är kul, men det var inget för mig. Jag måste ju vara rätt nu. Alltså Isaac är ju lite speciellt alltså, för det är... Det finns ju så himla många versioner av det. Och det... Det är inte bara så här, men jag känner för Isaac och så har man 18 olika. Någon som är 1000. Ja! Jag är skitsugen på 1001 Spikes. Och det finns väl bland annat på 3DS, tror jag. Så jag kommer nog... Oh, jävlar. Jag kommer nog ladda ner det någon dag framöver, är jag rätt säker på. Det måste ju komma en Metroid-jävel här alltså. Alltså som jag sa, Rogue Legacy, där, det var som jag sa tidigare, jag är ansiktsblind, det kallas för prosopagnosia. Det går att vara ansiktsblind i Rogue Legacy. Men! Dramatisk paus. Förut när jag dödade den Metroiden, då skakade skärmen, jag är helt säker på. Och vi har gått förbi ett Metroid-skal och jag har bara en Metroid att döda. Frågan är om de bara har gömt en Metroid jättelångt in i den här gången. För att jag här har jag inte varit förr. Och spelet vill bara att jag ska döda en Metroid till. Så förmodligen så är jag på rätt väg. Ja, ursäkta att jag avbröt Emily. Ja, då kan man ha prosopagnosia. För det är när man ska välja nästa karaktär så kan man ibland få en bild som bara är ett frågetecken. Och det är att... Men då får prosopagnos, för känner man inte igen vad ens barn ser ut. Precis. Nu ska vi se. Talitonk. Fick lite feeling tack vare den här streamen att ha tagit Metroid Ness. Ett spel som legat i min pile of shame sedan liten grabb då man hyrde det och inte fattade vad man skulle göra. Kommer ihåg att jag som typ 7 blev skitnöjd när jag fick uppgraderingen att bli en boll. Kom aldrig längre med det. Men nu ska det klaras. Dåligt med väggpenisar dock. If you ask for väggpenises, they will come. Oh, oh, usch! Det där... Nej, det lät inte bra. Jag sa aldrig det. Nej. Det är ungefär som min när jag trampade på ett slime i min stream. Den här kommer bli stor och äcklig. Apropå väggpenisar. Så. Åh, nej, det blev en vanlig. Hur går det i dig? Nej, jag vet inte vad som hände. Nej.
Det är bra att några i alla fall garva. Men den fula lilla Metroid, kan du bara dö? Men tänk om jag ska använda så att någon gång kommer du spela de här två spelen och det kommer ju vara... Åh, oh, nu ska vi se, nu ska skärmen skaka igen. Jajamän, nu sjunker syran slash lavan. Sweet spot varning där. They will come, eller hur, Speedmouse? Sweet spot var nu. Någon som skriver ner alla legendariska codes från Hero. Jag hoppas inte det. Emily med. Ja, Rickard Mindes var jag sa om slimet. När jag sedan tidigare streamen hade pratat om hardwood var inte jättebra att säga det där. Hardwood? Vad säger Reginator om det? Jag älskar Reggie. Han är så jävla bra. Har ni sett? Åh, oh, ja, den är så bra. Vad tänker du på? Jag tänker på Switch-intervjun med... Ah, Switch-intervjun med... Nej, ProYared. Nej, är det ProYared? Det är ProYared som har Switch-intervjun, ja det är det. Förlåt ProYared, förlåt Completionist. Nej men... en av mina favoritvideos med Reggie och... Vad heter han? Åh, jag glömde bort namnen på han. Vad heter han... vad är han? Han är inte VD, han är ju CEO... Vad heter han? Han roliga. Have a look. Han är ju så söt. Men vad heter han? Jag har ingen aning. Fan. Skitsamma. Trailern för Tamagotchi Life. Tomodachi Life. Tomodachi Life. Tomodachi. Ja, men jag är så förvirrad. Tomodachi Life kan ha en av de bästa trailers som någonsin har gjort. Ja, den är så och bra. Nu ska vi ha i minnen att Iwata levde. När den spelades in. För Bill Trenum heter han väl? Ja, Bill Trenum. Någonting i den stilen. Han driver med Iwata. Och det får man göra när personen lever. Och det är lite tråkigt att skratta åt det idag liksom. Men han, samtidigt som han driver med han, så hedrar han ju ändå liksom Iwatas legacy. Så jag tycker det känns okej. Nu ska jag bara göra lite mentala anteckningar här. Syran är fortfarande kvar här. Två Metroid ska dödas i nästa område. Och nästa område måste vara här borta. Där jag förut blev så förvånad att det fortfarande var kvar. Döden, vad gör du? Och jag ser att Patrik där har, om du inte hade Frankie Faces redan, så har du fixat det. Donerar man $5 till dem också, så får man den här snygga badgen bredvid sitt namn. För visst vill ni ha den här upp- och nervända hunden? Ja, man tackar ju att det är slutet av Breath of the Wild. Så fint. Ja, men det är klart man ska göra. Ja. Roger Moore dog idag. Ja, just ja. Det är så. Ja, det är så sjukt. Why? Nu ska vi se. Höger här och sen tillbaka vänster med största sannolikhet. För att... Ja, nu är vi tillbaka här. Ja, just det. Det här ser bra ut. Om inte det här är rätt väg, så är jag helt lost. Då har jag inte en susning om vart jag ska. Vi kom fram till i torsdags att det var 25 år sedan jag spelade det här spelet. Sug på den, 25 år sedan. Så att det här är ju nästan som att spela det blind. Syran är borta här. Perfekt. Ja, eller hur, Asganus? Och det är inte ens kul. Det är liksom världens tråkigaste phrase att skriva. Åh, nej. Det är liksom, det är lite too early varning på den. Ja, det är inte skulle jag vilja säga. Det får gränsen inte vara okej än, tycker jag. Spelet här har gjort en ganska lustig vändning ändå. För att jag tror jag hade så här en handfull Metroids och döda i första området. Sen var det typ 10 Metroids, 2 områden på moraken. Sen var det en Metroid i ett område. Ja, och nu är det 2 Metroids. Och det är... Fan, vi har ett dubbel... Ett dubbelt Metroid-hål. Nu kommer det här låta jättekonstigt, men jag tror jag tappar bort mina meloner. Emily tappar bort sina meloner, inte visst, bra. Visst, om du är ärlig, jag hade 5 stycken guldstjärniga meloner som jag skulle in på...
men nej, det här är bara två. Jag vet inte vad jag med dem. Tack så mycket för bitsen, Creature Type Sorcery. Ta lite stryk, vettiga draken. Creature Type Sorcery. Du har ju ett av mina favoritnamn i chatten. Jag tycker det är klockrent. Magic the Gathering referens får man väl säga det. Men jag tycker wordingen Creature Type Sorcery är så rolig. Och jag har till och med spelat mycket grönt i Magic the Gathering. Så att jag... What the fuck. Ska jag stå på de här? Det skulle jag. Eller så använder jag Space Jump för att jag har Space Jump. Emily. Hold your melons. Jag ska döpa mig till Black Lotus. Jag har ju dock ingen relation mer till Black Lotus än att jag vet vad det är. Spina och säger dubbelhål, fan vad du går på. Så jag också blir poppis. Ta den, Asganus. Den bjuder jag på. Snäll. Påminner mig om alla tidningar som tyckte det var jättekul att objektifiera och höra skämt om Pippa Middletown häromdagen och skriva: här får brudgummen Pippa på bröllopet. Åh nej, vad dåligt. Åh gud, vad tråkigt. Nej. Gisses ett japonfederal inklusive spel av Super Turrican till NES för 10 000. Metroid! Varför möter vi en sån här liten bajs Metroid? Nu kommer säkert dö på något sätt. Nu vill jag inte jinxa, men jag är ganska nöjd att jag inte har dött i det här spelet än faktiskt. Melonas! Du vet att jag bara jävlas med kärlek, Ascanus. Så dåligt att jag inte ser vissa sub-emotes i chatten. Jag får kika chatten i streamen så jag får se dem. Eller så skaffar du Frankerfaces. Men han sitter på mobilen. Ja, han sitter inte på. Han sitter och kollar på mobilen. Ja, då precis, du måste ha Frankerfaces. Och det kan du nog bara ha i en webbrowser. Ja. Det är där vi snackat om att man måste ladda in den, plugga in den och grejer. Ja, vi har gått igenom det. Jag ska annars. Eller du ska annars. Åh, Japan. Nu vaknar Japan, vet du. När vi snackar lite hyrfodral. Trod Music säger: väggpinne som Metroid håller borttappade meloner. Too much internet today. Ja, det kan vara. Du sitter i Chrome. Länka. Eller Emily, länka Frankenfaces. Så det... Men vem var det som satt på mobil då? Va? Okay. Nej, det vet jag inte. Det är lite plugin du laddar in helt enkelt. Så att du får mera emotes. Googla det där, blir jättebra. Frankenfaces. Det tog mig 2 månader innan jag fattade att jag skulle skaffa det, för att det är kul. Ja. För då kan man använda Twitch absolut bästa emote. Nu ska Hiro hitta 2. Jajamän! Nej. Och det här är ju ett dubbel Metroid-hål, så vi vet ju redan vilket hål vi har varit i. Åh, nej. Det var Stubben som satt och kollade på mobilen. Stubben. Då är jag med. Tack, Stubben. Något 3DS-spel man borde skaffa. Oj, nu har du öppnat Pandoras box. Fråga Simon Lindgren. Vad vill du ha för typ av spel, börjar vi med innan jag ska snacka om alla. Och jag måste säga att du kämpar med själv. Du får nog ta 100 gånger jag ska till upp. Tjena Tipex. Ska jag sitta här och säga: Ascanus, ditt nick är tråkigt. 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 Alltså, det är inte tråkigt, jag ljuger ju. Ja, det är jag... roligt nick. Så jag har fortfarande så 94 gånger kvar, jag kan säga det. Mitt typ, nick är tråkigt. Typ Animal Crossing. Harvest Moon. Det första jag tänker på är Fantasy Life. Och innan jag börjar prata om Fantasy Life så vill jag veta om du har spelat eller inte. Storfmus 3D. Storfmus 3D. Sluss. Visst blir chatten roligare med Frankie Faces. Tjenare Gamesmurf. Hallå Gamesmurf. Simon Lindgren säger: är Yo-Kai Watch något att ta? Ja, Yo-Kai Watch hade jag jätteroligt med. My god. Och jag tycker nog man ska spela ettan framför tvåan. För ettan är lagom långt. Nu har jag inte spelat tvåan än. En kompis har spelat tvåan. Så vi har haft en diskussion kring detta. Och namnen har så himla roliga pants, jag älskar det. Men ettan känns mer... Det känns lagom att ta som ett första spel. Jag tror tvåan kan bli lite stort att ta tag i som första upplevelse. Så ja, Yo-Kai Watch rekommenderar jag, absolut. Nu ska vi se, nu borde världen skaka här tycker jag. Jajamän.
Vad tycker Hiro och Emily om Story of Seasons? Vi har det i hyllan, men vi har inte satt igång det. Nej, vi har inte gjort det alltså. Vi har bara inte haft tid. Jag har ju köpt det här också. Det här har ju fått skitbra kritik. Alltså, Return to Popolokoris. Är det någon som har spelat det här? A Story of Seasons Fairy Tale. Jag köpte det när de rea ut det. Vilket var det där? Ja, det där är jättegulligt. Eller jag tror vi köpte det. Nej, jag kommer inte ihåg. Det där ska vara jättebra, men jag har inte spelat det, så jag vet inte. Nu ska vi se. 7 Metroids i nästa område. Nu jävlar börjar det ta fart. Asgannu säger, Asgannu var min första bokkaraktär, men det upptages ofta så blir Asgannu. Ah. Min shaman hette Sick, som jag alltid använder när det finns till mig, vilket är aldrig. Ah. Gamesmurf säger, blev lite sen idag för vi lirar lite bowling, jag och 3 kompisar. Nice. Streamen går bra, vi har pratat om Metroid-hål, väggpenisar, Emily har tappat bort sina meloner. Ja, det är väl där någonstans vi är. Och så har jag tagit mig framåt i Metroid framförallt. Oh. Gvelmin säger, jag har hört om det och det verkar trevligt. Ja, det ser jättebra ut. Och Onus Byver säger, Popolocroa med ett hjärta. Stubben säger, hur många Metroids hade du kvar i början på streamen? Jag tror nästan ta det imorgon. 27, 29, där någonstans. Det har blivit sjukt linjärt just nu. Fördelen är att de gamla områdena... Alltså visst, jag kan ju missa missat missiler och energitankar och sådär. Jag antar att en energitank till så har jag max... Oj, gick jag rätt nu. Så jag, ja, imorgon känns ganska bra faktiskt att klara av det här. Idag tror jag att det är en timme kvar. Nej, kanske att nästa område med de 7 Metroidsen klaras av. Men nej, idag tror jag blir tajt. Det blir tajt i Metroid-hålet. Nej, usch. Emily har tappat sina meloner. Jag har hört det. Låter bra när man läser fel kommentarer efter man pratar. Inte spelat dock, är pepp på om man hade haft tid. Ja, men det är det, Ono Spyver. Det finns ju så sjukt mycket. För Popolocroix finns väl till PSP, va? Är det först. Så det här ser ju jättemysigt ut. Och sen tänkte jag säga Gamesmurf. Är du eller har du varit intresserad av kaffemuggen, så kan jag dra den info en gång till. Den här fint, Emily. Tack. Streamen pikar idag. Kan inte bli bättre. Fast ni minns väl, minns du dagen med stolpmusen? Ja. Minns du den? Visst var jag duktig. Minns du den? Minns du den legendariska stolpmusen? Nu ska vi se. Jag är väldigt säker på att det var vänster tillbaka här nu för att... Vi har moddat den här också, Johan Diaz. Huh? Ja, just det. Tippex i kaffemugg. Kaffemugg, vi... 6000, nice. Heja cranberries, man får ju så jäkla mycket cranberries. Det kommer kaffemugg info strax. Jag vet inte varför jag sitter och väntar på att Gamesmurf ska svara, men... Dra gärna info kaffemuggen, hör många redan, så frugan märker inte. Spelar ni på samma stream? Det är som jag älskar kaffemuggar. Emily har en egen stream. Då vi är två olika människor så har vi varsin stream helt enkelt. Ja. Vi tycker att det känns enklast. Så jag streamar tisdag, onsdag, torsdag 18-21 per standard, per normal dag. Och Emily streamar måndag och fredag. Just nu 18:30-21:00. Men det är bara att följa och så får man reda på när hon går online. Det kommer förmodligen bli en längre stream på fredag för att jag är ledig på lördag. Vi sitter längre än 21. Ja, precis. Jag har en sån där liten stjärna också angående mina streamtider. Att, ja. Att det kan bli det lite kan längre ändras. Ibland, det kan bli lite kortare ibland. Men då skriver man ju upp det så att man har koll på att det blir lite olika grejer. Precis. Gamesmurf säger, what? Den är inte samma person. Tror du Andreas var en modern version av Babsan? Babs, ja. Och jag såg att Babsan hade ju bokat... sin flygbiljett med namn på V istället för dubbel V, så den ställer sig in för att inte samma. Precis. Nu ska vi se, kaffemuggs information. Kaffemuggen, jag har faktiskt fått confirmation mail. Kaffemuggen är skickad till mig idag och jag bör få den imorgon så länge posten sköter sitt jobb. Så kaffemuggen kommer kunna visas upp i streamen imorgon om posten sköter sitt jobb.
Om kaffemuggen inte kommer hinna komma fram, så kommer den fortfarande kunna gå och köpa imorgon, så länge allt klaffar och bla bla bla. Jag lägger en liten stjärna bredvid det där. Och det kommer finnas bilder på den i min Twitch-profil och sådär. Men man beställer den via en webbshop som jag har ett samarbete med. Så att det kommer vara en länk i min Twitch-profil här nere helt enkelt. Och bara man lägger, namnet minne var vilken webbshop det är, så kan man ju klicka in där när man känner för det. Muggen kommer kosta, som vi sa, 153 kronor. Muggen kostar alltså 100 kronor och frakten skicka lätt är 53 spänn. Jag har valt att inte ta ut några pengar själv på den här muggen. Varför ska jag ta ut en 20 extra när jag får så mycket donationer av er ändå? Så då kan muggen enbart... Det var muggen kostar tillverka, 153 spänn inklusive skicka lätt. Vart fan är vi nu? Vad är det här för något äckligt? Ha! Jag fattar väl att jag ska skjuta dem med missiler. Oh, här har vi mera lav eller syra. Bra, 7 Metroid ska drivas här. Längre stream imorgon? Nej. Det är väldigt sällan jag kör övertid då jag har ett heltidsjobb. Och klockan ringer 5.30 på morgonen. Dock så jobbar Emily på onsdagar till 21. Hon jobbar sent. Hon jobbar sent på onsdagar. Vilket innebär att streamen brukar vara igång till hon kommer hem vid 20:15. Ja. Och beroende på vad Emily ska göra så här. Men generellt sett blir det aldrig längre streams på vardagar. Då jag måste sova innan jobbet också. Annars blir nog inte chefen nöjd. Längre stream kaffemuggspussel snart i en brevlåda nära dig. Game of Thrones säsong 7 blir framflyttad. Igelkottsfiskar. Var Pokémon Sun och Moon bra? Ja, Simon Linge, det är fantastiskt. Hiro är som tiggarna. Tror inte på övertid. Hur fan? Det var ju taskigt sagt. Inte ledig på torsdag. Jo, men vi ska spela in Max HP hela dagen, som är min YouTube-kanal, fram till typ 2 timmar innan streamen börjar. Så har vi Max HP-video som ska spelas in. Så jag har ingen vila. Jag tror vi börjar spela in 8 på morgonen. Ja, är det någonting man ska lära sig om mig, så är det att jag tar det aldrig lugnt. Jag har nästan den här streamen för jag ska hinna spela 9 timmar ostört varje vecka. Nu har ni kommit på min fruktansvärda plan. Metroid! Alltså gamla säger, har du lätt att sova? Ja, jag somnar samma sekund jag stänger ögonen. Om du ligger på din somna sida. Jag måste ha min somna fortställning. Annars tar det längre tid. Ja, vad Metroid gör det. Det är sant. Han bara, jag ska somna fort så du lägger mig så här. Okej. Jag tror många känner igen sig. Det är klart man har en somna fortställning. Ja. Ja, men vad fan. Kan inte stå någonstans och få batterier? Red Dead Redemption framflyttat, det såg jag. Skönt, inget spel jag någonsin kommer att spela. I don't fancy... Vad heter det? Open world-spel. Slusk relaterat till somna fortställning. Ja, men det är klart alla har en somna fortställning. Annars är man ju typ pensionär eller någonting. Jag vet inte. Åh, extra luck, yes. Ja, bra jobbat, Simon Lindgren. Alla, grattis. Alla. Imponerande av min denna. Somna fortställning, det är klart man har somna fortställning. Vem har inte? Metroid. Har ni ingen somna fortställning? Oh my god. Insomni, okej, då förstår Spiver. Koff ska dra iväg på turné med bandet. Tips på bästa multiplayer-spel till Switch just nu. Mario Kart, antar jag. Om du inte har spelat sönder det på Wii U. Eller om du har. Ska se Max HP efter streamet. Det låter bra det, Gamesmurf. Vart fan är jag nu i det här jävla spelet? Virus säger, nu blir jag väldigt nyfiken på den sändningen ser ut. Ja, det är... Jag sover på sidan. Men jag skulle nog efterlikna den med... Vad heter det? Framåt... Bakåtstup. Framåt stupat sidoläge. Är det så det heter? Jag vet inte vad det heter. Jag vet i praktiken vad det är, men jag vet inte vad det heter. Whatever. Min somna fortställning är spela Isaac sittandes i soffan. Alltså jag kan somna så fort
oavsett hur mycket ljud så somnar jag fort. Och jag älskar att somna i soffan, för det kan ta typ 3 sekunder så sover jag i soffan. Svårväckt är jag dock. Har det gått ljuspressen, och kul att du kom och kollade. Är det ljuspress? Aaaaaah! Metroid, den är ful! Vad håller han på med? Vad är det fel på han? Men dö då! Din lilla... Det går inte att träffa han! Ska jag träffa han i ryggen? Oh, after water. Försöker jag vattna ingen vatten? Framåt stupa sidoläge, precis så, på vänster sida. Okej. Den här fighten kräver lite... Vad är det fel på dig? Jag tror jag vattnade om samma blomma 41 gånger. Frack. Var ska jag skjuta han då? Är det ryggen eller? Magmar tänker du på kanske? Ja, han ser ut som magmar. Men vad fan är det fel på dig? Det går inte att skada han. Vonny Lipton säger stabilt sidoläge heter det numera. Stabilt sidoläge. Som är fort sidoläge. Men Bragal Groffian säger hej. Tjena Bragal Groffian. Du är besegrad som chattrake. Jo, men där skriker han. Varför var de tvungna att placera mig i det här jävla Metroid-hålet för? Still funny. Ska man Bragal Groffian hämnas sin död med en bit? Tack så mycket. Okej, nu ska vi se. Har han någon sorts mönster den jäveln? Han skjuter åt det hållet. Men! Va? Jag fattar inte varför jag träffar honom. Inte underifrån. Är det bara rakt framifrån som gäller? Okej. Men kan du dö? Men dö. Tack. Åh, det var fan svettigt. Jag tror han inte skadar mer alltså. Ja, men jag fattar inte. Alltså fighten blev ju kaotisk när jag var tvungen att rensa bort den här jävla skiten samtidigt. Och det var en Oj, vad har jag missat dessa 2 timmar? Du har missat Metroid Hall, väggpenisar och Emilys borttappade meloner. Det tror jag är en sammanfattning. Larsson och Mikael säger hej Hiro Mli, kämpa i dagens gym, heja. Tjena, välkommen. Fan det där, och jag har inte savat på jag vet inte när. Gamesmurf säger, och de säger att tv-spel inte är fysiskt ansträngande. Eller hur, det här är... Men... Och dubbelhål! Jajamän, dubbelhål får vi inte glömma att... Hur fan, alltså det måste ju vara en save här borta sen. För att det kändes ju som att jag tog... Oh, fuck. Fan! Nej, nu får du skärpa dig. Speedmouse, här vill jag inte snacka något om väggvaginer. Det är... Vad jag har för arbetstider? 7:16. Måndag till fredag. Världens bästa arbetstider. Fan, jag har ju lite HP alltså. Oh, nu ska jag hämta min steel pickaxe. Flappy Samus, ja lite. Steel pickaxe, yeah. Det var ju asmycket liv fick jag på det andra. Dags att sluta ta stryk nu. Ja. Men alltså, det var ju de där jävla väggarna som gjorde att den fighten var helt... Oh, kolla här då. När streamen är. Jag tror inte... Det var klart. Jag tror inte det meddelandet blev klart. Jag har en fråga till Hiro Emily andra. Alltid när jag spelar Mario Kart med morsan som lutar hon i kurvorna. Är det någon mer som gör det? Känner... Ja, men det är ju typ... Jag känner nog ingen idag. Men skulle jag spela med min
Jag har ju en min wow, vi har en Metroid. Okej, han tar vi. Jag såg någonting där. Jag såg någonting. Fuck. Arbetstiderna är i guld. Det betalar inte mest i världen, men arbetstiderna är guld. Kolla, det är fullt liv där. Det väger upp liksom. Det är fullt liv där. Alltså den där Metroid-jäveln är ju enkel egentligen. Nintendo-Mårten säger hej alla. Tjenare. Jo, Hiros arbetstider är när streamen är. Det är med på kommentaren. Alltså jag skulle ju försöka döda den här Metroiden alltså. Kom igen nu Samus, du får inte dö. Hade det varit en sån annan. Samus. Döda Metroid! Kill oss Metroid. Pixel Hunter säger: både min mor och min fru rör sig med hela kroppen när de spelar, och då ska vi inte prata om hur mina barn gör. Kan jag bara få komma in här? Stubben säger: min sambo skulle säkert luta på Mario Kart. Och Tippex säger: min mamma hoppade med hela dosen till hållet som jag vill att Mario ska hoppa. Så kul. Tack! Vad har vi här? Vi har Anheda. Tjena Dave! Välkommen! Hello Dave! Hej Hiro, Emily och chatten. Är en backlight-moddad Game Boy Pocket en bra grej? Och var får man tag på en sån? Ja, det tycker jag absolut att det är. Hej Uneheed! Hej Uneheed. Det finns ju lite moddar här och var. Tradera vet jag att de säljs på ibland. Ja. Vad ska jag säga? Lurka runt på Instagram eller Twitter eller något, kanske man hittar någon som är sugen. Nu ska vi se. Det jag måste göra nu är att jag måste ta mig ner hit och hitta en save. För jag har gjort as mycket här nu. Och det här är ett nytt område. Och jag har precis fått fullt liv. Och det måste finnas en save här. Alla jävla Metroid-hål överallt alltså. Men det måste finnas en save. Jag uppskattar en save här. Dave och Victors bror, hype! Hur kan det inte vara en save här? Speedmouse säger: nu börjar Paperboy falsettet ta sig igen. Tack Speedmouse. Ja, Japon moddar ibland, det vet jag. Men hur kan det inte vara en save här någonstans? Tack! Gaminggrannar hype! 4 Metroids kvar att ta i det här området. Men jag har fortfarande grejer att utforska här. Så hit gick jag. Ja men! Alltså ibland behöver man bara en extra bra save. Nu ska jag testa min Steel Axe. It's gonna be amazing. Där har ni! Ja, Japanspel! Jag läste Japon! Just det. Japanspel är... De är schyssta att ha att göra med, tycker jag. Jag har köpt lite elkontakter av dem. Exempelvis att min amerikanska SNES inte behöver någon strömavvandlare, utan det är liksom en... Dave save. Fan, det är riktigt kul att spela Metroid 2, Dave, igen. Jag räknar ut att det var 25 år sedan sist. Och jag har bara 10 Metroids kvar att döda. Hur långt är detta i timmar? Mellan 6, 7, 8 timmar. Jag måste säga så, för säger man 6 till 8 timmar så folk bara säger: tar det 6 till 8 timmar att spela Metroid 2? Nej, det tar 6, 7 eller 8 timmar. Ja, I've learned of my mistakes. Jag vet att jag ska gå ner här, i det här Metroid-hålet sen, men jag ska fortsätta utforska här borta. Elkontakterna från Japanspel är det bästa som skivat bröd. De är faktiskt riktigt bra. Alla som har importkonsoler
skulle jag rekommendera att ta en kik i Japanspels kopp. Alla kanske inte alltid är i lager, jag vet inte, men jag tror att de kan bygga på beställning. Jag duschar alltid efter streamsen Gamesmurf, för att jag kommer ju hem från jobbet ungefär en timme innan jag sätter mig vid streamen. Det tar ungefär en halvtimme att kolla över allting så det ser stabilt ut och inget är muppigt någonstans. Mm. Och så jag hinner inte duscha innan streamen. Jag sparar den. Jag vet att det kommer sitta och skrika här ändå, så. Men det är liksom två duschar på en dag, det känns lite överflödigt. Ja, precis. Ja, det var Vario-musiken där igen, Erika. Nu ska vi se. Nu är min plan att åka spiderball runt den här, för att jag är för lat för att spacejumpa. Så kommer jag åka in den här fienden och... Okej, fiende. Kan det vara Metroid-hål här uppe? Jajamän! Där har vi ett Metroid-hål. Som på beställning. Och full missil! Då kommer det vara så tjockis igen. Jag vill slåss mot en massa stormmusar här i gruvan. Emily sitter och slåss mot stormmusar. Ja, ja, ja. I måndag är det premiär för Project Gameboy kaffemuggen. Vad säger du om det, va? Går det bra? Ja. Hur går det med muggen? Jag tar den en gång till. Hällan. Muggen är på väg, det första utkastet, eller den färdiga muggen, ursäkta, är på väg till mig as we speak med hjälp av posten. Så den bör finnas, alltså visas upp live i streamen imorgon. Men den kommer med största sannolikhet, så länge allt klaffar, finnas köpbar redan imorgon. Så även om jag inte får muggen hem imorgon på grund av att posten strular, eller ombud, eller brevbärare, eller whatever. Oförutsedda händelser. Oförutsedda händelser. Nej. Fan. Så kommer det finnas bild på den, förmodligen i min Twitch-profil, och köpinformation. 153 spänn inklusive frakt. Då är det 100 kronor för muggen. 53 för frakt. Och 53 kronor för posten skickadejt. En missilchockis. Japan spelar nice. Hier och jag planerar en video nu. Förklara nästa. Okej. Okay. Nice. Men du! Fan! Vad fel på dig? Braxel säger, vi äter lite frukost. Om det är macka, grov eller ljus, vill du bara fråga en konstig fråga. Jag äter två frukostar, tack vare mitt jobb. Min första frukost hemma är en skål flingor med mjölk. Flingor varierar på grund av variation och dagsform och vad jag är sugen på. Min andra frukost jag äter 3 timmar senare på jobbet är 3 knäckemackor med varierande pålägg även där. Allt från salami till kalkon liksom. Hero Hobbit confirmed. Nu ska vi se här. Den här vägen kommer ju leda till ytterligare en sån där Metroid Chockis. För det var exakt så här den här vägen såg ut förut. Ja visst. Men! Är de på riktigt? Var det här jag var för? Nej, det kan inte vara jag var för. Det här måste vara ett annat område. Jag har ju gått en helt annan väg. Där är jag med. Där är den lilla... fanskapet. Åh! Oh, en vanlig Metroid! Vad händer? Pålägg Dr. Pepper, frys Dr. Pepper. Som jag skivar. Talet som säger, he knows about second breakfast. Ja. What about second breakfast? Sen äter jag ju typ klockan 12 lunch och sen äter jag inte så otroligt mycket mer. Klockan 12 är ganska ofta dagens sista mål för mig. Sen kanske det blir ett äpple eller någonting på kvällen. Ibland en grillad macka. Mm-hmm. Nu ska vi se, nu gick jag hit och dödade Metroid. Det är 3 kvar i det här området. Det var ju snällt av dem att det var en vanlig Metroid och inte en tjockis. Ursäkta om jag ser på kommentaren, men jag håller på och minar. Ja, det är lugnt, jag hinner med. I'm mining my own business. Jag hinner med just nu faktiskt. Hur överlever du, pojk? Jag har en, vad heter det?
vad heter den? Metabolism. Ämnesomsättning. Ämnesomsättning som en död säl ungefär. Så det är ingen fara. Tjena! Herr Tentacle, välkommen. Jag såg att jag fick en follow av dig på mail i veckan. Men sen när jag gick in och kollade mina senaste followers så såg jag inte dig som follower. Så frågan är, har du avföljt mig eller är det en bugg från Twitchs sida? Kom på att tänka en sak. Nu i jul gjorde jag julmust sill genom att reducera julmust och blanda i lag. Shit, blev gott men alla tillbehör blir sugen på Dr. Pepper. Borde funka då fisken är fet och mycket. Ja! Jag skulle faktiskt säga det också, Gamesmurf, att det skulle funka alldeles utmärkt. Blablabla. Herre Tentakel säger, kul att hinna se. Ja, ja, redan, ja, det är, I'm up to date. Mitt konto muppa är väldigt omständigt. Ah, okay. Ja, det var det du, okej. Då vet jag, Herr Tentacle. Jag vet ju vem du är i alla fall. Och där, vet du, så där gör man när man ska tigga sig till en följare på Twitch. Tack så mycket, Herr Tentacle, för att du följer för att följa streamen. Det uppskattas jättemycket. Allt blir bättre med Dr. Pepper. Hola, senor Tentacle. Ja, nu förstod jag. Vad fan är jag på väg? Det här är världens djupaste metroidhål. De vill att jag ska gå in här på sidan. Usch, vad äckligt. Var är jag nu då? Nu är jag riktigt jävla lost i skallen. Och där var en metroid till. Och där är en till väg. Och det är så stort här, jag fattar inte. Och nu kommer jag tillbaka hit. Wow. Rickard frågar, hur många följare har du nu? Runt 900. Det kommer bli en follower special vid 1000. När jag kommer sitta förmodligen en hel lördag eller en hel söndag. Och med en hel så menar jag mellan 6 och 10 timmar. Och spela ett spel som inte är ett Gameboy-spel. Ja, eller hur, Pixelant? Så fort man ser ett namn man inte känner igen så är det bara så här. Du följer inte mig, va? Kan du vara snäll och göra det? Jag skulle uppskatta det. Som en stream jag var ju där... streamaren så hotat att alla följer varandra. Så jag vet inte alls vilken jag följer nu. Nu är vi på väg till... Blir det IT på C64? Hur visste du det, Skans? Åh nej, kolla den här då. Hur kan klockan ändå vara 12? Okej, så den här fick jag inte skjuta underifrån. Vad det jag lärde mig förra gången. Alltså jag har ingen viable strat på de här. James Murphy säger, vi 1000 followers gör vi som alla andra sekter. Spränger något onödigt. Nej. Ja, det var enklare när det var så där. Jekyll och Hyde. Ja, så det är så imponerande att det här gjort det bara en person. Det måste vara så mycket. Står du väl, ja. Och han patchar ju väldigt omgående ofta också. Så. Ja, det är så underbart. Tjena Kaska, Metroid 2 fett, det stämmer. Jag har spelat i 5 timmar. Jag har 8 Metroids kvar att döda. Om det är inklusive The Metroid Queen eller inte, det vet jag inte. Men det är fan bra det här, alltså. Det är riktigt bra. Klarar inte The Underground Dragon's Trap. Någon som har några tips? Vänta, Dragon's Trap, vilket är det? Är det klicka? Nej. Nu ska vi se. Just det, här låg den och hintade om att det var en Metroid här. Fan, vad fort det går att döda de här Metroidsen egentligen. Jag hade dödat 5 stycken. Ett tips på torget i Skellefteå finns en här. Det stämmer, Alba Huga. Stardew Valley multiplayer blir jättespännande att se. Och bara för att Emily spelar så mycket Stardew Valley på sin Mac, så jag överväger att köpa det på min Mac också. Mm-hmm. Ja, det är inte mycket pengar för det liksom. Nej, det är ett billigt spel. Yep, it's a penis. Men vad fan? Ja,
you're making so much money. Jag tycker Space Jumpet är lite konstigt i det här spelet. Eller så kan det vara någon märklig fördröjning på Samus hopp bara. Vi gör så här. Brr. Nej men fan. På tal om peka klicka, spelar ni några sådana? Jag har klarat 11 stycken denna månad. Coolt. Det är ganska många. Jag spelar väldigt sällan peka klicka nu för tiden. För att jag vet, jag anser att jag inte har tiden med dem. Men det är bara något märkligt påstående. Okej. Okay. Jag drar en save där. Nu har... Ja, precis. Okej, okay, det här har loopat nu. Nu är jag med. Det är bara 2 metroids kvar, så de borde ju vara här uppe, tycker jag. Hiro, kommer du lira Dead Cells? Just nu är det väl PC-exklusivt, tror jag. Och jag sitter ju som bekant på en Mac. Så i dagsläget, nej. Jag har ingen möjlighet att spela det. Kommer det till andra format är jag sjukt sugen på det. Men det är inte det typ nästa år det är planerat? Det enda peka klicka jag gillar är Monkey Island 3. Tack Edlund för att du kom förbi. Det blir mera Metroid imorgon är jag bombsäker på. Hej du Edlund. Thanks for stopping by, säger man. Vad är det här för tomt rum? Det är mitt rum. Nej, jag tror inte det. Okay. Ja, jag kan lira på bootcamp, men jag är för dålig på datorer. Alltså, jag är jättedålig. Att den här streamen ens rullar är ett mirakel. Jag vet att bootcamp är enkelt per se att fixa. Men om något skulle gå fel, då skulle jag förmodligen tvingas köpa en ny Mac, för jag skulle inte fatta vad jag skulle göra. Så nej, jag tänker inte installera Windows på min Mac. Nej. För jag är för dålig. Du bör uppenbarligen en streamspel-PC, hör jag. Det stämmer, Slusk. Just nu, pengarna som kommer in här i projekt Gameboy går ju just nu till en stream-PC. För jag inte riktigt vet vad jag behöver. Ska se, nu är vi tillbaka. Nu har vi fått tillbaka Icebeam. Icebeam är ju ett måste i slutet av spelet för att man ska frysa Metroids. Ja, Pixelante, det låter bra, men är det verkligen så enkelt? Jag tar tillbaka Icebeam nu, för den kommer behövas. Du kan betala mig Dr. Pepper så fixar det åt dig. Bing. Hur kan det inte vara hemligt? Ja, alltså Metroids gillar ju inte Icebeam. Så enkelt är det ju. Det är faktiskt så enkelt. Elite, alltså, Game of Mac, det är idiotanpassat. Så du kan inte förstöra något typ. Det är alltid ett, ja det låter bra. Men vad händer i praktiken? Säg att jag får det värsta viruset genom tiderna i min bootcamp-PC. Alltså, datorn är helt corrupted. Är det så enkelt så att jag bara räddar den genom att avinstallera skiten via macken? Det låter för bra för oss. Ja, jag säger nej till att du ska få... Ja, nej, jag är inte alls sugen på bootcamp. Kolla här då! Mer upgrades? Det är väldigt enkelt. Jag kan guida dem. Alltså jag och Emily vill ha en dedikerad stream-PC som vi bägge två använder som en stream-PC. Om ni förstår vad vi menar. Så att vi har en gemensam. Bam, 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 bam. Nu kom... Alltså jag måste ju... Ja, det här är lite slöseri med missiler. Men jag känner att jag måste kolla här. För det kan ju ligga... Spacer, ja precis. Det kan ju ligga en upgrade här. Som exempelvis Screw Attack. Och bara väntar på att man ska komma in här. Pixel Hunter säger, hur mycket donationer behöver ni för att köpa streampacer? Vart är målet innan ni köper? Jag har inte hunnit räkna på det än.
För jag är inte säker på att det är nästa mål heller. I mitt Google-dokument har jag skrivit ner allting jag hittills har köpt streamen. Förutom diverse små utgifter som jag inte har fått dit än. Plasmabin. Jag har ju köpt min DX Razer-stol, jag har köpt en hårddisk för att spara allt externt. Ny webbkamera. Webbkamera, jag har köpt bättre internetkablar och whatnot. Så jag har inte kollat över den. Den här streamen och eran givmildhet har gått för snabbt. Ska du bygga din egen stream-PC? Eftersom att jag kan noll om datorer så kommer inte jag bygga den, men vem vet, jag kanske får hjälp av någon gång. Ofta är problemet med bootcamp att man vill ha Macen bootad i iOS och PC samtidigt. Så finns en poäng med att ha en stream-PC. Mer Dr. Pepper. Okej, vad händer här nu då? Vad fan? Gick jag runt hela den här nu? Eller vad hände? Just det, fick hem Shanti-kassett förra veckan. Kanske ta och spela det. 100% extra. Jag är bästa på att ljuga. Haha, då får du dra en check och kolla snart. Du får hänga med. Ja, eller hur? Min stream utvecklas snabbare än vad jag hinner med. Men ja, jag ska fixa någon sorts målmätare och grejer. Jag har funderat på tankar att jag tar donationer till hälften och så betalar jag hälften själv eller någonting sånt där. Så du kan få den snabbare? Ja, så här, precis. Jag kan få den snabbare än vad... För en ordentlig PC... Alltså i och med att jag Mac-användare har jag inte tangentbord eller skärmar eller någonting. Så att vi snackar väl mellan 15 och 20k skulle jag anta. Jag förstod Braxel så du menade. Nu är jag lite förvirrad om vad spelet vill att jag ska göra, men jag kan också ha missat ingångar och grejer. Okej, den är fin. Har jag varit här ens? What the fuck? Varför är det mörkt här? Donationer. Ungefär. Allting står ju här nu i min profil, så det är inget som är hemligt. Donationer är väl runt 10 000 skulle jag uppskatta. Det är ohyggligt mycket pengar. Kommer jag härifrån? Nu går det av streamen så det är dags att få starta. Alltså vägen första gången. Jag köpte det samma dag. Det kom ut men ligger fortfarande ostartat. Men bra. Bra. Det låter riktigt bra att spela Alva's Awakening. Gamesmurf säger, vad är tanken att streama på stream-PC? Det långsiktiga målet där är att streama på riktig hårdvara. Jag ska testa att byta filter här och se om jag kan se gångarna. Nej. Fan ska jag komma härifrån? Men jag ser ju inte. Henry Hatsworth! Där är fan ett bra spel alltså. Riktigt bra spel. Riktigt bra spel. Spider-Ball. Ja, precis. Ganska. Ja. Listar ut det. Vad fan, ett mörkt rum alltså. Det var jävligt konstigt. Härifrån kom jag förut. Jag är 3 dagar ifrån vinter. Vad hände? Nej. Förgång. Ness och så vidare. Direkt mot en livestream. Behöver man verkligen inte ha en sån. Ja, alltså. Samtidigt tänker jag så här, Gamesmurf, att ska jag köpa en dedikerad stream-PC, då ska jag ju inte köpa rekommenderat liksom. Utan det kan vara vettigt att köpa en vettig PC och inte bara liksom det här klarar jag mig exakt på. Testa du att gå längst till höger i det mörka rummet.
okej Cordova. Jag tar den där lilla. Åh, kolla här då. Rakt ner i ett Metroid-hål. Nej. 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 Då ska jag alltså gå runt där för att komma dit skulle jag anta. Och återigen, Gamesmurf. Jag är ju så dålig på datorer att jag fattar ju inte ens vad jag ska köpa. Jag vet att jag ska ha ett integrerat capture card, för det har i stort sett noll input lag. Och det känns ju vettigt. Där du. Varför är det en... Sen var det ju mer grejer här nere. Kan man få ljus i det här rummet? Eller är grejen att det är mörkt här liksom? Nytt fiskespö! Hype! Det framkallar en stor klump av ångest i mitt bröst att höra det här. Ja, förlåt Lusk. Men, vänta nu. Är det samma jag kommer upp i? När jag går så här, är det där samma rum? Det går ut en liten... Va? Det ska nog vara mörkt. Det här var ju bara tråkigt. Missiler till mig. Jag behöver fortfarande en tillräckligt bra PC som liksom inte överhettar och whatnot med. Jag har ju igång 18 program samtidigt liksom när jag streamar. Typ. 18 är väl lite överdrivet kanske. Jag skulle säga 17. Ja. Emily sätter mig på plats. Okej, okay, det där gav mig. Men nu ska vi se. Då måste ju de här Metroid-skalen vara här borta. Ja, precis. Vart kommer jag när jag drar hit nu? Där var ju... Var jag inne där? Ja, men det måste jag ha varit. Och här får jag full missiler. Trevligt. Oh, jag är så disorienterad nu alltså. Tänk när man så här tydligt i verkliga livet liksom, när det blir övergång till ny årstid. Nu vet jag att liksom tar slut på hösten i spelet. Slusk. Men nu ska vi se. Jag har en vattenväg att gå. Det där Braxels har vi faktiskt pratat om i Max HP, min YouTube-kanal jag har tillsammans med Peter. Så jag kommer ta... Jag gillade den spelidén, så jag kommer ta... Jag kommer ta exakt samma. Tanken med streaming-PCn är det att spela med 8-bit då. Tanken med... Vad pekar du på? Ja. Tanken med streaming-PCn är att spela originalhårdvara kopplat till en tjock-tv kopplat med en uppskalare och whatnot. Så jag sitter och kör på originalhårdvara. Helt enkelt. Oh no, Skyware. When the skies are Skyware. Filled with... Oh no, Spyware. When the skies are filled with flames, the brave shall step forward to quench them. Tack för bitsen, och jag har inte koll på det citatet. Ja, bra att jag sa riktigt hårdvara så att inte... Nu ska vi se. Min spelidé. Jag skulle göra ett Metroidvania. Absolut. Ingen snack om saken. Det finns ingen annan spelgenre jag skulle vilja göra. Och i det här Metroidvania, det kommer vara 2D Metroidvania, såklart. I det här spelet så börjar man spela som... du börjar spela som en Belmont, en man Belmont. Vart är tidslinjen? Det är Magic the Gathering. Ah, där. Vart är tidslinjen? Det är, jag har inte bestämt den. Men man börjar spela som en manlig Belmont och... Man får se att hans fru... Ja. Han förlöste mig.
Man får se att han ganska nyss har gift sig. Och det man får ut utav den informationen är att vi har en som nyligen har fått namnet Belmont. Men hon är inte en född Belmont. Hon är alltså en ingift Belmont. Oh! Cotton is back. Passar på att slänga på 19 bits och tar över bitbossen. Tack så mycket, Cotton. Den här ingifta Belmonten. Nu ska vi se hur var. Nu har jag bara funderat på lite hur stor den var. Men grundpremissen är att man spelar mannen och det finns en ingift Belmont. Draculas slott har återuppstått i deras vicinity, liksom i deras närhet. Så de ska ju raida slottet dagen efter, liksom. Ja, men det är pitchforks och facklor och allt ni vet. Och med den här Belmont by blood mannen i täten. Den här ingifta Belmont frun sitter kvällen innan och bara det här kommer inte gå bra, alltså. Det går inte. Och hon sitter och får magknip nästan över att det är liksom dags imorgon att attackera Dracula och hans slott. Oh, Cotton is gone again. Tack så mycket, Creature Type Sorcery. Så hon beslutar sig att sno sin mans vampire killer, alltså hans piska, för er som inte har koll på Castlevania-termerna. Hans pissiga piska. Hans piska. Och det hon gör när hon tar sig till Draculas slott är att fejla något otroligt. Hon blir kidnappad och Dracula står och skrattar åt henne, liksom att du är för fan ingen Belmont, vad pysslar du med, din jävla sopa, i stort sett. Han är riktigt elak mot henne. Kastar henne i fängelsehålan, ingen respekt alls för att hon kan vara något sorts hot. Och mer eller mindre så slänger han vampire killer i ett rum någonstans i slottet, bara det är så, whatever, nu är det kört för dem. Och där blir ju liksom grundpremissen att du, sån här Belmont-frun, bryter dig ut ur den här cellen. Det går ganska enkelt. Och sakta men säkert tar du tillbaka Vampire Killer. Det kommer hända inom första timmen i spelet. Kanske första 2 timmarna. Och samtidigt som Dracula fokuserar på Raiden som... Alltså byn vet ju att du är inne hos Dracula. Det stoltserar han ju med att du... Han har frugan där, liksom. Men vad han inte räknar med är att du slåss ju på insidan slottet. Du är ju liksom... Du är där för att döda Dracula och han ser det inte. Du gömmer dig i in plain sight, liksom. Så sakta men säkert tar du tillbaka... Sakta men säkert tar du tillbaka Vampire Killer. Du dödar hans undersåtar sakta men säkert underifrån. Han har ingen aning, för han står uppe på slottet och bara... Hur ska ni kunna döda mig och alla mina undersåtar? And that's the game, liksom. Och du får se vad som händer utan. Och nu händer det massa grejer här. Cotton is back. Petar på draken och sen säger Ono Spyware oops med 699 bits. Tack så mycket. Följt av sluska fan med en liten 8-bit. Med 8-bit? Ja. Och sådär, vet du. Yay, tack för alla bits. Jo, du som Dr. Pepper känner, märker du skillnad på smaken när du är utomlands? Ja, det gör man. Det är en stor skillnad på smak utomlands. Var jag precis här inne? Jag blev så borta i min historia. Alltså den spelidén låter så cool. Jag blir lika imponerad av den varje gång jag hör den. Jag tycker den är amazing. Pragold Grothian, tack för bits. Jag är kanske lite partisk, jag vet inte. Ja, jag hoppas ni gillar min lilla... Jag hoppas ni gillar min lilla historia om hur mitt spel ska bli. Blev tvungen att reboota. Det är sånt som händer, stubben. 2 Metroid-jävlar. Får kolla. Det får du göra, Skannes. Jag kan bara berätta den med inlevelse en gång per halvår. Sen tappar jag den. En gång per halvår. Sen tappar jag den buffen. Vart har jag inte varit i det här området? Tjenare Exlo, välkommen Xlo. Till kvällens stream. Vad fan, Samus, skärp dig. 8 Metroids kvar att döda, så jag har dödat en 20-tal idag. Så detta bör väl gå i vägen imorgon, tycker jag. Och jag har ju missat någon uppenbar
väg här. Vi fortsätter att savea, för det finns ingen anledning att inte savea. Ja, men precis, nu är jag här igen. Min Dr. Pepper är slut. Det är min med. Bra, Tippex, tack att du gillar det. Ja, det jag gillar ju kvinnliga huvudrollskaraktärer. Det är det bästa jag vet. Nej. Åh, hur bra till det fall. Tänkte fråga om ni spelar något på iOS Android. I så fall var nej, tyvärr, Ono Virus, ingenting. Creature Type Sorcery backstab på Ono Spyware. Gud vad elakt. Tack för bitsen dock. Nu kommer jag ta din spelidé och göra mitt egna spel. Du är så välkommen så, Braxel. Om jag får spela det här spelet så är jag nöjd. Vad blir det för lunch imorgon? Jag har ju en sån här... På söndagar så lagar jag lunch för hela veckan. Så det blir... Hela den här veckan blir det spaghetti köttfärssås. En supergod sådan. Måndag till fredag. Kolla här nu, jag tar en Ice Beam till bara för att den ligger där. Så kraschar spelet. Vad pratar vi om för spel? Vi pratar om mitt egna spel som jag skulle göra. Eller grundstoryn och premissen i mitt egna spel. Som jag aldrig kommer göra för jag inte vet hur man bygger spel. Jo, Pokémon Go kör vi, men det är inget spel så, tänker jag. Liksom. Nej, det är ju mer än GPS. Ja. Ja, jag kör fortfarande Pogo ganska så dagligen. Andreas gör inte det. Nej, jag spelar första veckan Gen 2 var ute i stort sett. Ja, sen när du insåg att man inte kunde få Evolve item consistent så var det ingen kul. Gör du en riktig ragu hur hero nu? Alltså, jag gör köttfärssåser på olika sätt, men att kalla den för en riktig ragu, det tror jag är att ta i. Jag har varit ganska lat senaste tiden och använt... vad heter de? Dolmio pastasås. Mm. De är faktiskt jävligt bra. Oj! Här har jag nog inte varit, kanske. God afton, Jonil. Välkommen. Hallå, Jonil. Och grattis till PB på Super Mario Bros. Yeah. 1, va? Fick jag såg på Twitter. Jag slutar med Pogo för jag aldrig fick Abra skriva Creature Type. Det går bra att lira i soffan med PC-spel också då. Ja, alltså, absolut. Det... Har man rätt uppsättning kan du spela allt på TV i soffan med handkontroll och sådär. Här kan jag inte vara. Kör alla Nintendo-licenserade mobilspel. Dolmio är... Ja, men eller hur? Den här Chunky är riktigt bra, alltså. Kolla här, nu har vi en metod jävel här. Men det är en bra bas att bygga soffan. Asgan säger, kör du champignon eller köttfärssåsen? Det är den bästa uppgraderingen jag gjort senare år. Jag gjorde det jämt förr, för många år sedan. Sen fick jag några champinjoner. Alltså, de smakar så mycket jord. Fastän att de var sköljda och allt sånt där som man ska göra. Så smakar de så jävla mycket jord. Alltså, gammal jord. Och jag hade gjort köttfärslådor för hela veckan där. Så jag fick äta... Alltså, jag kunde inte slänga mat heller. Nej. Utan jag... Jag fick ju äta den här stackars jordsmakade köttfärssåsen en hel vecka. Sen dess har jag nog inte haft champinjoner i köttfärssås. Men jag har det i typ pasta carbonara. Men just i köttfärssås så... Ja. Mm. Det blir ju så när man får någonting dåligt liksom. Dolmio Intense Garlic. Ja, den har vi sett på ICA. Den har inte... Jag är lite så här. Något jag avskyr, det är när man kommer in i en butik och så känner man hur butiksbiträdet stinker vitlök. Mm. Så jag själv äter typ inte vitlök för att jag hatar när andra... Stinker vitlök. Om jag och Emily ska vara hemma en lördagkväll och vi vet att på söndagen ska vi stort sett inte göra någonting, då kan vi äta hur mycket vitlök som helst. Men på grund av alla äckliga butiksbiträden som äter vitlök till lunch så äter inte jag vitlök på vardagar i stort sett. Jonil, hur går det med Metroid 2? Det går bra framåt. Jag tycker jag har haft en bra pace idag. Just nu är jag lite förvirrad. Jag vet inte riktigt... Vart jag skall. Men där hittar jag ju den näst sista Metroiden i det här området. Så det måste... Det är något litet ställe någonstans jag har missat en Metroid på, helt enkelt. Jag hade en kompis som ringde på dörrarna till mina grannar från vilken är din och du oerhört poppis var det inte. Jag älskar vitlök, skriver Creature Type Sorcery. Har det till typ... Alltså, det är ju svingott. Men på grund av alla butiksbedräder. Så jag hoppas att du inte är ett butiksbedräde. För då jävlar ska jag aldrig handla hos dig.
lever efter samma vitlöksdevis. Apropå köttfärssås, skriver Ono Virus, så kommer en mycket viktig fråga. Vilket märke på ketchup använder ni? Det Heinz. Finns ju bara ett svar, och det är Heinz. Man kan inte använda annat än Heinz. Nej. Alltså Slots är inte gott, och Felix är inte Felix gott. Felix är okej, men det är inte alls samma liga som Heinz. Felix är nummer två, det tycker jag absolut. Men nej, för fan, alltså det finns så jävla mycket dåliga ketchupsorter. Mm. Vitlök är awesome. Jag skiter i att jag stinker vitlök. Ja. Tack ni vettiga människor. Det är lugnt. Oh no. Jag kan fortsätta följa. Åh, titta, nu bygger de ihop. Nu gör de minecarten. Yes. Oj. Heinzer blä. Felix forever. Ja, alltså jag är uppväxt med Felix, men när jag själv uppväxt med Felix. Ja, när jag själv började köpa ketchup. Men when I entered the ketchup age. Ja, du lärde mig att äta Heinz. Ja, precis. Eller farmor och farfar hade alltid Heinz. Resten i familjen hade alltid Felix. Jag måste gå in. Alltså jag tror inte jag ska hit, men jag måste hit och kolla så att det här inte är rätt väg. Ketchup sorcery säger jag köpt ICA basic ketchup, förvånansvärt gott. Jag vet att ICA basic vaniljglass är supergod. Ha! Vaniljglass är jättegod. ICA basic vaniljglass är faktiskt, ja, vissa ICA oroväckande basic, god. Ja, vissa ICA basic varor är svinbra, så finns det ju något som är lite sämre. Ja, men den här låter bra, Cell. Nu ska ni få ett köttfärssåstips. Som... Stubben, ja, nu stör det, men Stubben sa tidigare köttfärssåstips, tack och krydda färsen. Ja. Så. Nu ska ni få ett tips som... Ni kommer rynka på näsan för att ni... Det här låter konstigt. Och Emily ja, vet vad det är. Ja, jag vet vad du pratar om. Vi nämnde det i min stream. Men nu ska vi se... Ja, nu kan jag förklara hur det går till. För... Jag har en köttfärssås som en kompis lärde mig att göra. Där grunden är Coca-Cola. Och en av de stora anledningarna till att det är Coca-Cola, eller varför han har det, är för att han jobbade i ett kök där de sparade avslagen cola till just köttfärssåsen. Så det ni ska göra, om ni ska prova på den här köttfärssåsen, ni behöver köttfärs, cola, den behöver inte vara avslagen, mycket vitlök och basilika. Sen kan ni använda fonder och peppar och allt vad det är. Men just de där grundgrejerna. Och det ni ska göra är att ni fräser lök och köttfärs precis som vanligt. Inga märkvärdigt. Sen häller ni på ungefär, skulle jag vilja säga, en halv liter cola. Mer går bra också, men minst en halv liter är väl rätt ord. Och sen reducerar ni det så att kolan verkligen, den är nästan borta. Det finns nästan ingen vätska kvar från kolan. Men smaken har ju satt sig, den här lite söta tillsammans med, ja, sen när ni har i massa salt och vitlök och allt möjligt vad det nu är. Och får det koka en stund tillsammans med basilikan och vitlöken och lite tomat och grejer. Alltså det blir så gott. Och ni kan nästan tänka att det smakar, oh här har vi den sista i det här området. Ni kan nästan tänka att det smakar lite kinesiskt surt sött salt. Inte allt som liksom sötsurt fläsk eller sötsurt anka eller någonting sånt där. Men en liten hint av det här att det blir liksom sött och, ja, det funkar riktigt jävla bra. Så nu kommer en sån här ful jävel igen. Och jag är inte riktigt överens med hur man ska döda de här, alltså. Jag antar att det frysstrålen inte funkar på den här. Åh, köttfärs på älg. Morsan gjorde jämnt när vi växte upp. Köttfärspaj på älgfärs. Och hela champinjoner hade hon i. Och massa annat gött. Bara sånt som bara morse kan ha i när de lagar mat liksom. Fan vad god den älgfärspajen var alltså. Shit. Dö då fan med trojjävel. Tack. Bearman säger, hur gör man när man reducerar? När du reducerar någonting så kokar du ner det liksom. Så tänk dig att du har en liter cola. Och när du har kokat ner den till det en deciliter kvar, då smakar det så mycket cola. Det blir liksom tjockt, det blir som sirap nästan. Ja, Xlo, de där är hemska. Faktiskt. Och nu har jag öppnat nästa område där det bara finns en nummer. Tack för klistermärkena, sluskafan, skriver du. Coca-Cola är riktigt bra med kött. Budweiser är ett annat tips.
Låter bra, jag tror att det var Alien Winter, Coca-Cola, Solo, Skokon, Dansk, det är mycket bra smak. Innan projekt Gameboy kommer jag ha gjort många klipp från den där. Klipper du ner dem på din egna dator, Jonil, eller sparar du dem på Twitch? Twitch? Oh no virus, sådana där hemska avslöjanden har alltid funkat på mig, typ färgämnet i lösningsgodis egentligen krossade bladlöst. Ja, jag har inte ätit sådana godis när jag fick reda på det på 90-talet. Fast Onus Virus skriver, jag blir bra och jag äter det, jag tycker om det. Ja. Så jo. Varför skulle jag sluta tycka om det nu bara för att någon säger att det är bla bla bla. Världens bästa fru som köper monster åt mig. Jag har världens bästa stream som köper Dr. Pepper till mig. Jag tror du skulle säga någonting fint om mig, men det tycker jag. Oh, Kungsbacka Mattsson med en donation på 102 kronor. Tack för underhållningen. Keep it up. Tack så mycket för donationen, Kungsbacka Mattsson. Köttbröd, köttförsås på älg, svärfare, jägare. Så jag fått en del. Ja, koka bort vatten, Gamesburg, kan man säga att man är. Lasagne på älg kan jag tänka att den är god också. Använder Twitch clipboard. Vad gott det vore med fiskbullar på potatismos. Åh, inte att vi fiskbullar på år. Och här måste jag ju få. Det här kan ju inte vara något annat än Space Jam. Det här kan, eller Space Jam, ursäkta, Screw Attack. Eller? Va? Är de på riktigt? Åh, kolla, jag är så bra när jag spelar Metroid. This game ain't got nothing on me. Ahaha, Screw Attack. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Nice, nu är vi fan redo för. Det kan vara sista området i spelet, jag vet inte. Chatten älskar dig, Emily, även om Hiro inte ger dig komplimanger. Ja, tack. Ketchup och fiskpinnar, det funkar, men jag har lingonsylt på och det tycker många är konstigt. Lingonsylt, mos och fiskpinnar, fy fan vad gott det är. Själv har jag uppväxt med fiskpinnar, potatismos och smögensås. Och Andreas hade aldrig smakat smögensåsen när vi blev tillsammans. Nej, just det, det stämmer. Så vi hade en gång när vi gjorde fiskpinnar, då åt vi både på Andreas sätt och på mitt sätt. Ja, just det, det gjorde vi. Vi bara, jag vill ha mina fiskpinnar, men jag vill ha mina. Ja. Så vart det kom. Nu ska vi se, nu ska vi till det nya området. Tacka vet jag sötlev med ost och grillchips. Jag är uppvuxen med fiskpinnar med fil. Menar du gräddfil då, Onovirus? Du kan inte mena fil som i, alltså fil. Jag är inte kräsen när det kommer till mat. Inte alls. Jag kan tänka mig att prova jättemärkliga grejer. Alltså som borde vara oätbart. Ja, men alltså jag har ätit känguru och struts och vildsvin och vad heter det? Orm och krokodil och allt möjligt. Men fil alltså. Fil är fan, det smakar ren jävla spya. Panerad strömming med skiras med potatismålning. Ja, holy kossa håller jag med. Vad fan skulle jag säga? Vi pratar om mat. Vi pratar om fiskpinnar med lingonsylt. Ja, ost och grillchips. En polare, han gör lövbiff och chips. Och då steker de lövbiff. Det här är svingott för övrigt. Ja. Då steker de lövbiff som helt vanligt, inget märkligt med det. Och efter de stekt lövbiffen så häller de kaffegrädde. Det ska inte vara matlagningsgrädde eller vispgrädde eller så, utan kaffegrädde. Det är det som är grejen. I liksom det här lite fastbrända som är kvar, och så att det blir en gräddsås på rester från det stekta lövbiffen. Och sen är det, och skivad gurka ska det till också. Sen tar man det på tallriken, så lägger man chipsen och sen så mosar man dem lite med händerna eller bestick så här så att det inte sprutar chips överallt. Och sen häller man på den här kaffegrädde såsen och sen på med lövbiff och gurka till. Och det är svingott. Mm. Morsan gör någon gratäng med tonfisk, chips och bearnaisesås. Fy fan vad gott det lät. Det lät konstigt, men ja. man kan ju inte dissa något förrän man har provat det. Det är som när jag var liten, jag minns på fredagskvällen också, så åt vi sådär, jag menar, grilla kyckling man köper i affären. Och till det hade vi dipp och chips. Så jag brukade säga att jag tog en kycklingbit och la den mellan två chips med lite dipp på och åt som en liten mini-hamburgare.
Andreas tyckte att jag var konstig när jag satt och ville äta kyckling och chips. Ja, men det funkar. Ja, det funkar. Jo, oh, men Jonil, det där är gott. Det är så jävla simpelt också. För att du får potatis, sås och kött och grönsaker också för den delen. Denna diskussion är inte bra, inte äta på 2 dagar. Ät mat, Ascanus. Varför har du inte ätit mat för? Syrans favoritpizza, tonfisk, lök och räkor. Ja, men det kan jag fatta att folk tycker om. Jag är ingen fan av burktonfisk, alltså. Shit, det är... Nu ska vi se. Det fanns fullt liv här någonstans. Det har bara inte blivit. Det har sämre ämnesomsättning än vad jag har, kanske. Nu pratar om mat. Kommer på att jag gjorde gifflar i skolan idag. Oh, nice. Snyggt jobbat. Jag måste... Jag antar att... Varför? Jag har ju skruvat här. Där kom Danny in med en smiley. Bara flytta in. Ja, det gjorde han för ett tag sedan också. Okej. Han skickade en... Ja, det var en prank faces. Han kanske lyckas tajma på mina tåpauser här. Hamburgare och chips, akastubben. Det är det tillbehöret jag föredrar till hamburgare. För mig, när man äter... Framförallt hemgjort, för det är inte så ofta man får chips när man ute äter. Mm. Men för mig är hamburgaren det jag vill bli mätt på. Jag vill inte bli mätt på pommes. Pommes är svårt att göra bra. Det är generellt sett inte jättefantastiskt att äta pommes, tycker jag. Men jag gör det. Men chips, typ lantchips eller så här, till just hemmagjorda hamburgare är riktigt jävla bra, alltså. Det kan jag rekommendera alla dagar i veckan. Gifflar och Dr. Pepper is the shit. Ja, det kan jag tänka. Vad ska ni göra på er semester? Ja, just det, Helen. Det såg jag att du frågade förut. Den första veckan så ska vi iväg och hälsa på min mamma. För där är vi alldeles för sällan, för hon bor alldeles för långt bort. Mm. Och den andra veckan är det ju Summer Games Done Quick. Summer Games Done Quick. Då de streamar över en hel vecka i USA för att samla in pengar till cancerfonden. Eller det är olika. Nej, läkare utan gränser är det väl på sommaren. Ja, där är det. Och den kommer vi följa slaviskt. Vi kommer leva efter vilka spel de spelar. Är det tråkiga spel så då passar vi på att gå till Ica och sover och käka mat. Och är det roliga spel så kommer vi titta på det slaviskt. Så det är vad vi ska göra på våran semester, helt enkelt. Så mamma och Summer Games Done Quick och före er. Jag är jätteledsen. Men ni får mig och Emily 52 veckor resten av året sen. Yeah. Dillchips och mjölk. Ja, chips och mjölk överlag är svingott. Vart bor morsan då? Ta honom CD såklart. Det är där jag är uppväxt. Brukar välja bort pommes om jag kanske får börja. Man får ju redan bröd. Ja, men precis, Ono Spyware. Det är pommes. Alltså pommes, det är utfyllnad. Jag käkar hellre 2 hamburgare än, alltså när man gör hemma framförallt, än att ha någonting till. Jag kan åka minecart till gruvan nu på typ 3 sekunder. Potatis är halva min kost. Cirkus, kyrslus. Nu ska vi se. Nu har ju lite syra här runnit bort igen. Och jag är ju väldigt säker på att jag sprang förbi den syran på vägen hit. Jag ska bara kolla en snabb sak här. Nej. Ah, whatever. Vi ska se. Alltså, Ganu sa, du kanske kan hosta så man kan hänga i din chatt, vore skoj. Bra, Ascanus. Tack för hosten, Jonil. 5 minuter innan jag typ stänger ner för idag. Jag glömde hosta idag. Ja, det där kan vi nog göra en liten notis om. Att jag hostar nog Summer Games. För då kan vi ha våran chatt igång, eller min chatt igång. Så blir det nog. Jag skriver upp det. Passar. Missant. Just det, level up i helgen, ja. Just det. Det stämmer. Nu ska vi kolla på det. Nu ska vi se här. Här var jag ju förut och... Ja, level up ska vi kolla på så mycket vi hinner. Det är ju Pass the Torch på lördagen. Just. Och den kommer jag prioritera över. Men det är ju för att det är så många vi känner med den. Jag tror att jag går rätt här nu.
Fick precis vaniljglass med salt kolasås. Mumma. Det låter grymt. Och vi köpte Ono, eller vi köpte Ono Spyware. Vi köpte den här nya Ben & Jerry's med typ spoonable topping. Salted caramel med choklad och kladdkaka i. Ja, för fan vad gott det var. Det var underbart god. Den smakar lite som nogger. Får man göra smygreklam på spelkonvent? Gör det, Jonil. Kör. Någon maträtt som du provat som jag skrev? Oj, Exlo. Har jag missat din kommentar? Min favorit är baconlinda eller kycklingfilé i baconsås med ris och cashewnötter. Det lät fantastiskt jävla gott, rent ut sagt. Det borde väl baconlinda eller riskorn? Nej. Nu ska vi se. Är det här... Jag tycker mig inte känna igen den här vägen. Tyckte du inte om Pops Spyware? Den var ju amazing. Den var... Det var jävligt mycket smak. Min favorit Ben & Jerry's är nog... Kanelbullar. Kanelbullar för stunden. Och min är fishfood, det är den bästa. Älskar fishfood. Åh, oh, kolla! Enda pintglassen världspris är Ben & Jerry's Cinnamon Buns. Ja, jag och Ono Spyware lägger en stream fist bump. Den får du, Ono Spyware. Finns ett program som heter State of Bacon. Har du sett det, Hiro? Nej, jag har aldrig hört talas om State of Bacon. Jag tror jag är på väg till rätt håll här. Jag vet inte. Satisfies my bones. Bowls heter den. Men ja, den är också bra. Och jag såg heller att du inte gillar Ben & Jerry's. Konstigt, jag tycker Ben &... Fast jag vet en del folk som inte gillar Ben & Jerry's. Jag tror att det smakar för mycket liksom. Min favoritglass som inte Ben & Jerry's, det är Sias chokladglass. Den är så... Ja, den är faktiskt väldigt bra med tanke på att den är så billig som den är. Strawberry cheesecake. Åh! Men vad kul! Jag gissar att du gillar fil. Du skrev förut att du hade fil till fiskpinnar, Onovirus. Och jag antar att du gillar fil allmänt. För jag tycker att strawberry cheesecake smakar fil. Och jag är inget fan av den. Ja, alltså strawberry cheesecake, Ben & Jerry's, jag har svårt för. För jag tycker att den smakar fil. Det var det första vi delade på när du... Nej, känner ni inte ändå, barn. Välkommen. Nu är jag fan... Inget ändå, barn. Nu är jag... Jag minns att jag åt fil och kanel på... Okej, hit ska vi sen. Nu är jag helt lost på vart jag ska. Alltså verkligen 200%. Och klockan är ju 9, så det behöver inte bråkas med just nu. För jag trodde jag var på väg rätt här. Så det tar vi imorgon helt enkelt. Paus trycker jag på. Cookie dough glassen är god. Tror du ska... Höger upp. Jag lägger det i minnesbanken. Exlo tills imorgon. 6 Metroids kvar att döda. En Metroid tills nästa nivå låses upp som är detta. Till och med kaktusar äter han sluskig fan. Jag är ju gammal kock också, Gamesmur. För jag har jobbat 10 år som kock. Så... tack ikväll alla. Tack för allt ni sitter och snackar mat. Tack för att ni kollar. Tack för att ni donerar. Tack för att ni spammar emotes. Tack. Helt enkelt. Stoppa timern. Metroiden är inte död. Vi ska fota den och vi ska fota draken. Och vi ska göra allting. Emily sitter och spelar Stardew Valley. Du får vinka till. Ja, hejdå, trevlig kväll. Syns imorgon. Tack för idag. Ciao. Kolla här, Jonil. Ja. Vem är online? Kan vi hosta någon med lite viewers? Det är kul att man kan springa på slimes vilt här i den här skogen. So much fun. Nej, men sluta trycka på reklam i hans. Argus säger Ascanus. Ja, han älskar ju Argus. Argus, han var faktiskt bäst. Let's host Argus.
Wubbelubbadubdubb. Snyggt. Va? Är online fortfarande? Ja, du är online. Men jag tryckte ju på stopp. Nej, du tryckte på stopp recording. Jag trodde du visste att det var online.